Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon och välkomna till Fotbollsmorgon, avsnitt nummer 206. Axel Inslander heter jag och idag sitter jag här tillsammans med Elsa Alm och Anders Timell, onsdagspanelen. God morgon. God morgon. Ska vi börja? Vi ska ju ha med många olika trivsamma människor i dagens program. Bland annat Olof Lund. Och han skriver med 8.30. Aha. Tyvärr var vi ju tvungna att pipa någonstans där, Anders. Det är barnledning och annat. Jag kanske kan texta Olof och be dem komma lite tidigare. Han är säkert vaken redan, tror jag. Om jag känner Olof rätt. Ja. Vi var ute faktiskt i fredag, så hade lite trevligt. Ja, men du satt på någon historia där, va? Nej. Jo. Jo, men Olof är... jag var ju på det kräddigaste man kan vara, tror jag, just nu. Något väldigt speciellt. För det första var jag nog på den restaurang som är mest inne i Stockholm. Okay. Och det är Rich Phoenix, som är på Söder. Ja, just det. Jag har aldrig sett någon liknande succé i restaurang Stockholm sen dag ett. Okay. Så är det verkligen helt rätt på alla sätt och vis. Och det är inget specifikt så. Med stället serveras öl, inte speciellt billig, inte speciellt dyrt, men normalpris. Men jag tror att Söder kanske behövde ett sådär ställe med lite annorlunda stämning på. Okay. Men väldigt kreddigt, kan jag tycka. På vilket sätt annorlunda då? Ja, men att det är... Att man inte är så inställsamma med musiken speciellt. Nej, och inte med priserna heller, utan man kör sin linje och man jobbar mycket med konst. Man jobbar mycket med musiken. Förra veckan var ju Klerup där uppe och tolkade Olle Ljungström, satt i deras fönster och såna här saker. Det är en liten uteservering, det är bara två platser. Och det gör att det blir liksom, där måste man vara, man måste checka av det där. Det måste stå på Facebook eller något sånt. Jag var inne på Instagram. Man gjorde lite sån incheckning. Ja, där träffade jag Olof och Jerk. Smörgåshäxan som han har, han som är med i olika serier och annat. Och jäkligt rolig, han var med också en sväng. Men så gick vi till något ännu kräddigare, om det kan vara möjligt. Och det hette då Countryklubben. Och den trodde jag ju var frekvent en gång i veckan. Countryklubben låter ju som det. Ja. Nej, det är en gång per år. Och där var precis alla i hela Stockholm som är någonting. Och det gillade jag väldigt, väldigt mycket. Och man förstod också, när jag slog hem när jag var lite trött, där det var en sån här, ett uppehåll. Då kom de kräddigaste av alla. Sigge Eklund, Alex Schulman, David Hellenius dyker upp. Helene Nyberg. Alltså, det var... Det fattade jag, vet inte vem som skulle varit där. Ja, det var otroligt rätt och jäkligt bra. Ja. Fantastiskt var det. Det var Sara Klang som tolkade Jackson Brown. Det var Magnus från Weeping Willows. Ja, Magnus Karlsson heter han. Magnus Karlsson. Alltså det var så otroligt bra. Och så jag kan ju inte alla de här namnen, jag är för gammal nu, men ena tjejen i... Stark lineup. Vad heter de här som Emily heter låten? First Aid Kit. Alltså det var magi, så att kredden var rätt på för en gångs skull. Det var roligt. Det är en del av hur långt ifrån man själv är i de där sammanhangen. Jag dröp av hem vid halv ett tiden till småbarns sovet. Det var lite lagom kväll, låter det så. Vi kan ju kolla Olof vad han tyckte också. Ja, det måste vi göra. Men var det kul då? Väldigt roligt. Väldigt roligt. Vad härligt. Ja. Man blir lite avundsjuk. Och så är det skönt ute med Olof Lund i stora sammanhang. För man ser honom överallt. Han är ju längst. Ah. Ja. Som en fyrbåk står han där. Men känslan, Anders, det är att du känner hela Stockholm. Vi brukar ju så här, vara mäktigaste numret i en telefonbok. Så där. Vilket är ditt största nummer som du kan trolla fram så där, i boken? Ja... Kan det vara kanske någon kunglighet? Ja, okay. Eller två. Eller två, okej. Okay. Ja. Fotbollssammanhang då? Oj, vad kan det vara? Bosse Andersson. Ingenting. Nej, Martin Dahlin.
Schwarz har jag kanske någon, alltså alla de där Broly, alltså, ja, mm. alla de här har jag, de där. Men det är gamla klassiker, de nya så här. Jag kan inte gå på utländska legender heller egentligen. Nej, okej, okay. Men det förstår jag. Men jag skulle kunna tänka mig att höra av mig också om jag vill till Björn Borg. Mm. Och det är för mig väldigt ja, coolt. Det är stort. Ja, det är mindre det är boll än fotboll, men det är ändå coolt. Det är stort, ja. Ja. Vår redaktör Ottos, vi har så många gäster här i fotbollsmorgon. Ja. Alltså, hans telefonbok börjar också växa rätt rejält, känns som han kan ringa upp rätt många olika typer av. Såklart. Ja, ja. Nu är det Viktor som sitter där. Och då har vi här någonstans ute i kulissen. Ja, ja okej. Okay. Otroligt. Ja, verkligen. Men Elsa, du, när vi sitter här så brukar vi börja lite grann sådär, prata blåvitt med dig bara för att stämma av. Allt och i torsdags då så kom första målet. Ja. Första... Nej, inte första målet. Vi gjorde mål mot Norrköping. Ja, förlåt. Ja, ja. Just det, stämmer. Men första segern. Första segern. Och första rejäla... insatsen där ni som sportare misstänker fick känna lite glädje. Nej, men det var ju en otrolig kväll på alla sätt. Alltså, ni vet när det bara är så man någonstans kliver upp på läktaren och så ser man bara att så här, det kommer, jag tror att det står typ 3-0 i paus. Och den totala lättnaden i liksom, att man vet att så här, det här kommer inte vända. Liksom, utan man har ändå den segern. Kan unna sig att ta lilla trappa ner till starkölsbaren där på Gamla Ullevi paus, vilket man typ aldrig gör heller. Och då dras ju den här teknisk direktör-ramsan igång också. Vad är det? Ja, vi har ju fått en teknisk direktör i Blåvitt bara. Jaha, istället för tränare eller? Istället för sportchef kan man säga. Istället för sportchef. Men han är ju typ som en sportchef. Minus kanske att han... inte förhandlar kontrakt utan att det står för Marcus Hermansson och Håkan Mild. Men han kom ju precis dagen innan Norrköping. Mm. Så smög man ut den nyheten. Och efter det så har vi ju varit obesegrade. Så att han fick en... han har redan en ramsa. Han fick den en och en halv match in. Man kan ju följa Elsa Alm på Instagram. Och det är man ju då Elsa Alm om man vill följa det. Och där såg jag, som jag följer då Elsa Alm på Instagram, att det var någon... Ni firade ganska bra på en pub. Ja. Eller var det där nere? Eller var det på ett annat ställe? Nej, men det stämmer faktiskt. Alltså det började i, liksom, i halvtid på läktaren. Och då började det nere i Starkölsbaren. Och alltså, det var där filmen var ifrån? Nej. Men sen går vi vidare till John Scott som är ett sånt klassiskt ställe. Och där, eftersom det är torsdag så var det någon trubadur där. Så vi fick ju honom att spela den här, jag tror att det är Give It Up som är melodin. Så att vi kunde liksom sjunga vår ramsa. Så att han blev lite kidnappad av oss. Men det var väldigt trevligt. Men du måste väldigt beskriva stämningen mer på Gamla Ullevi. Det måste vara sån lättnad eller i luften. När man inte bara vinner utan 6-0. Och Marcus Berg kommer igång med målskyttet. Oskar Wendt gör mål. Och Gustav Svensson gör väl mål också. Alltså, det vilket typ aldrig händer. Nej, alla spelare som ska vara de här bärande spelarna. Det ska gå ett steg till mittback. Alltså från defensiv mittfältare. Och då gör de mål. Men nej, men alltså fantastiskt på alla sätt. Alltså... det är klart att det är ju sådana kvällar man verkligen, verkligen lever för. Och jag menar någonstans, alltså, så unnar man ju verkligen oss supportrar det som ändå så här. Nu har vi stått där i liksom 6 matcher och inte fått se någonting egentligen. Och så kommer den totala islossningen på, liksom, på en och samma match. Och det är klart att det blev liksom en otrolig kväll på alla sätt och vis. Så ni vet, Göteborg, värme i luften, vår. Ja, det var underbart. Jag måste fråga ett tag. Tangerar det ditt känslan efter att du har hållit ditt första majtal? Det var det. Jo, men det var bra faktiskt. Det var bra. Hur långt var det? Typ 20 minuter. Mm. Kvart 20 minuter. Ja. Hade du läst iPhone eller körde du på volley? Nej, alltså jag har ju skrivit talamanus liksom. Och sen kan man frångå det lite ibland ifall man känner sig säker. Kommer fotbollsfans då och tittar också för att de vet att du är Elsa så att säga? Alltså att det blir blandat av det där. Kan det komma några? De vet vem du är i fotbollssammanhang också. Jo, men alltså, för mig har det alltid varit lite viktigt att hålla isär liksom, de två grejerna. Liksom. Utan på min fritid så är det mycket fotboll som gäller, men då är man också bara Elsa. Liksom. Mm. Men det var kul faktiskt, för när jag talade då i Mölndal så såg jag också att det var ju folk, eftersom man stod på torg så var det liksom folk som bodde runt omkring. Och då såg jag att en under talet hissade ut en blåvitt flagga. Så du blev lite glad. Ja, det var kul om det här. Exakt. Ja, så det värmer mitt hjärta lite extra. Men man klär sig också olika i politiska sammanhang och i fotbollssammanhang, eller hur? Ja, men såklart. Jag hade ju med mig ett litet ombyte så jag kunde åka direkt till matchen. Så. Men absolut, det var kul. Såg ni min, kan jag gå och hämta den?
Hämta? Jag vet inte vad som, men spännande. Ja, verkligen. Ja, men ska vi se vad Anders hittar på här. Han ska hämta någonting ur sin jacka. För jag tänkte att vi skulle komma till också. Att sen blev det ju 0-0 mot bra pojken också. Kanske undrar vem som är tredje tränare i Djurgården. Okej. <Okay. laughs> Snyggt. Va? Jag får ta på sig själv. Kom in på tavernabrillan. Nej, men. Nej. Gud vad snäll. Men precis, vi ser tre blå streck där på ryggen. Adidas strecken. Jo, jag skulle bara förtydliga vad det är. Gud vad snygg och clean det var. Ja, den var lite clean. Här ska man verkligen... Hylla Djurgården för deras... Jag börjar upp med som en liten kokaburra här. Men är det en sån som då ledarna går omkring? Ja, ja. Väldigt stolt. Ja, okay. Mm. Ja, precis, för den är ju tillräckligt subtil för att man inte känner sig här. Både Henrik, Henke Bergen och Bosse Lovade med sån. Så kommer Bosse in med en skämt. Han är ju sån. Han släntar in här ibland nu. Ja, det får man säga. Ja. Det har vi varit med om. Ja, han var här förra veckan när vi firade 200 avsnitt. Ja. Kom han in, var på väg ner till Göteborg. Då skulle Djurgården möta Häcken. Ja, så då bara var han här. En minut kanske skrek och grattade och sen så sprang han iväg. Och nu är han brunna, för nu är ju vårsolen uppe. Just det, han lär ju vara precis, väldigt bra. Jag såg, honom på TikTok ihop med Loreen häromdagen. Oj! Ja, de hade gjort någon... Bosse och Loreen. Ja, det stämmer. Jag såg på Instagram det också. Exakt. Det stämmer. I någon, de hade gjort det var någonstans. Ja, och de gjorde någonting så här. Ja, någonting, ja den visade jag, men vad kul. Någon sån här koreografi med händerna. Ja, det var väldigt roligt. Loreen som gick vidare igår då? Ja, just från det. Semifinalen till Eurovision-finalen. Eurovision-fans där ute. Ja, men jag skulle bara slutföra Göteborg också där. 0-0. Sidospår är alltid uppskattat. Det blir roligt då. Men 0-0 mot BP blir det sen. Ja. Så att, liksom, ja, det var en poäng, men glädjen, den här enorma glädjen var väl ganska kortvarig ändå. Det var också en otroligt tråkig match. Ja. Alltså, han släppte ju inte in något mål sen han kom in. Nej, sidklubben. Jag tycker så synd om Oscar Linnér på något sätt. Alltså, jag är djurgårdare, superdjurgårdare, men Oscar var också in och käkade oss med väldigt mycket under den tiden han spelade i AIK. Jag tyckte mycket om honom, för de var en fin kille. Även den förra lite kortare, Patrik. Carlgren, han var också otroligt trevlig, in och käkade oss med mycket på Brillo. Och väldigt trevlig. Och jag kan inte hålla det särskilt där, utan är de schyssta till de schyssta. Ja, och Oscar var undan med allting, med allsmän, så händer det här. Plötsligt kommer en 18-åring och bara, hej hej. Nej, han har haft extremt mycket... problem. Han har kämpat mycket efter AIK-tiden. Han har inte riktigt fått fäste någonstans. Och nu kommer, som du säger, 18-åringen och håller 4 raka nollor. Ja, vilket är skitkul. Vägg. Vilket är precis helt fantastiskt. Men det är klart att det är tufft för Oskars situation. Sen ska vi väl se det också. Vi gjorde väl det ganska lätt för honom ändå. Ja, just i den matchen, absolut. Ja, vi saknar väl, alltså det är ju sån klyscha, men man saknar väl en del, alltså skärpa i sista tredjedelen. Och ja, alltså det, vad ska man säga, det var en supertrist match liksom. Mm. Men... poäng. Ja, poäng. Ni ligger inte... Nu vart jag rädd. Ni ligger inte sist i alla fall i Allsvenskan. Nej. Det är Varberg. Sen exakt. Har vi AIK. Och vi har, ja, precis. Vi har gått förbi AIK. Ja, det har ni gjort. Ja! I poängskillnad, ja. Eller målskillnad tror jag. Det finns två lag kvar som inte har vunnit än i Allsvenskan. Mm. Varberg och Sirius. Just det. Men Sirius tror jag fortfarande ligger före AIK trots det. Men... Kryssraketen. Precis. Nu har vi med oss dagens första gäst, för vi ska ju prata lite Champions League-fotboll i dagens program, givetvis. Det var en stor match igår, men vi ska börja med en lite annan vinkel. För igår kväll så inledde ju Real Madrids 22-årige brasse Vinicius Junior målskyttet i semifinalspelet då mot Manchester City. Och när Olof Lund är med 8:30 så ska vi prata ännu mer om den matchen, men vi ska stanna kvar vid Vinicius och någonting som då kallas för hyperbarisk oxygenterapi kanske, jag vet inte om jag sa det helt korrekt. En övning som han håller på med i en kammare för att påskynda sin återhämtning. Och enligt spansk media tillbringar Vinicius upp till 90 minuter i den efter match eller träning för att påskynda återhämtning och förhindra skador. Alltså en och en halv timme. Ja, för att reda ut om detta verkligen är nödvändigt för en 22-årig atlet då, så har vi såklart med oss Fotbollsmorgons egen husläkare och tillika Karolinskas överläkare då. Oj. Max Bell. God morgon, Max. God morgon, hör ni mig? Vi hör dig väldigt, väldigt bra. Ser ni mig också? Det är viktigt. Ja, det gör vi. Jag är hypokondriker, så det kan bli en del extra frågor här. Ja, det är bra. Ja, de kan vi ta separat sen, absolut. Veta att när jag är på ett kalas, en fest,
en party, en klubb, så är det många som så här, jag har lite ont i knät. Jag jobbar på intensivvården, jag kan rädda ditt liv om du är döende, men det där vet jag faktiskt. Däremot, helt ärligt, på den här frågan om Vinicius HBO-terapi, som är förkortningen för hyperbaric oxygen, alltså att man i en tryckkammare just utsätter en människa och omgivningen för ett jättehögt tryck. Det är som att dyka ner under vattnet. Det är ett antal atmosfärstryck. Och då kan man öka liksom syrgaskoncentrationen. I vanliga fall så vet ni att, eller vet ni inte det, men just nu andas ni 21% syrgas i studion. Ja. Det känns mindre. Och det gör jag med. Ja, det jag vet, men det är, att det känns mindre är bara att koldioxidnivån stiger, inte att syrgasnivån sjunker. Men det kan vi kan också ha lite så här fysik som du är. Men ja, så det känns att syrgas i rummet, och så kan man ju liksom, så kan jag på intensivvården förstås ratta upp syrgas i respirator till 100% som man gör om man är jättesjuk. Man kan behöva mer syrgas om man är sjuk. Men i en tryckkammare kan man liksom öka syrgastrycket ännu högre, så att man kan liksom ge kroppen och kroppens celler upp till liksom 300% syrgas för att man ökar trycket så mycket. Och det där anses vara antiinflammatoriskt, eller det är antiinflammatoriskt, det är det nog. Vi använder HBO-kammaren Karolinska förstås vid dykarolyckor. Då är det jätteviktigt om man har dykarsjuka. Då är det en verkligen etablerad terapi som kan rädda folks liv. Liksom. Och det är superviktigt också vid kolmonoxidförgiftning, om man har varit med i en brand, rökskador. Sen används också Karolinska och på många ställen i världen vid svåra, djupa mjukdelsinfektioner. Och det är för att det anses vara antiinflammatoriskt och främja sårläkning och vara lite så här, att vissa bakterier inte gillar så här höga syrgasnivåer. Och det är kind of bevisat, ish liksom. Okay. Och det pågår massa ja, men det är faktiskt så att det är en terapi som har pågått i många, många år. Och det är en fysisk stor liksom tryckkammare som finns på både gamla Karolinska och på nya, som är absolut, det finns evidens för det, eller vissa terapier som dykarsjuka och kolmonoxidförgiftning och med vissa bakterier, och så använder sig på lite andra indikationer, och där är lite mer omdiskuterat och beforskas. Som Vinny Junior, nu rann det för i mål igår, men att använda det som någon slags antiinflammatorisk återhämtning, det vet inte jag om det finns bevis för alls. Nej. Faktiskt. Nej. Men jag har ju varit med, jag är ju så här debunkerdoktor tydligen nu här, jag är liksom inte husläkare åt någon av er egentligen, utan jag är mer så här: det där verkar konstigt, det där verkar fake, det där verkar korkat. Åland kör någon, han kör kryokammare, och Vinny kör hyperbar syrgas, eller inte. Men är det inte, tangerar det inte doping det här ändå? Det är ju någonting, om man bara ser på bilden så ser det ju inte riktigt. Men det är nog bara att det ser ut så. Skulle inte säga, i och med så här, man vet nog inte ens om det funkar, så på så sätt tycker jag kanske inte riktigt det är doping. Det är liksom, det tangerar en väldigt dyr placebo, tänker jag. Okay. extremt dyr placebo, för den där verkar kosta en del att ha hemma. Tidskrävande placebo och lite farlig placebo. När man har så här hög syrgastension, så kan jag säga att en liten gnista kan göra att allting sprängs väldigt fort. Så att vi är väldigt försiktiga när vi använder det på Karolinska för att undvika gnistbildning. Det är super, super farligt. Oj då. Kan det vara provocerande som läkare att ni använder den till viktiga saker och fotbollsspelare använder den för att förbereda sig inför nästa bortamatch mot Levante? Nu känns det som du fiskar efter någonting. Har kommit på kapitalismen hur det funkar. Det kan vara provocerande. Varför ska viss... Men det är bra att du vaknat. Ja, absolut, det är det. Jo, det kan man ju tycka är konstigt. Jag håller med. Men vad synd annars att det inte funkar. För att jag tänker, man blev typ lite glad när man såg den här. Man tänkte så här, vad bra, kan vi inte köpa in en sån och lägga Marcus Berg i? Så att han kan liksom orka lite mer. Ja. Ni kan pröva. Men jag tänkte på en annan grej. Alltså, just när man pratar så här, återhämtning. En trend som jag har sett, det är massa så här uteprofiler som på typ så här Way Out West eller efter liksom, ja, men långa utekvällar lägger sig och typ så kör dropp. Är det också en grej som... Ja, vilket trams alltså. Nej, men det är väl kanske det är typ så här lite rimligt liksom, att om du är uttorkad efter att ha krökat och dansat så... Och kanske petat i dig en och annan liten kemikalie. Absolut alltså. Absolut. Tagit någonting
av typen pulver eller tablett. Och då, men hur som helst att man liksom med intravenös dropp lite snabbare återställer vätskebalansen än om man ska liksom dricka sig till normal vätskebalans. Det kan jag ju typ göra. Det kan nog stämma. Så det är bättre också än en klassisk återställare? Ja, jag tycker nog. Ja, det tror jag faktiskt att det är. Det tror jag faktiskt att det är. Men det känns ändå töntigt tycker jag. Du ska gå till din vitamin och få någon vitamin. Vitaminerna kan du bara hoppa. Det är löjligt. Men att få lite dropp intravenöst med lite salter, det är kanske nice om man har dansat hela natten under The Influence. Ja. Men Max, vad skulle du säga? Ja, vi skickar på dig alla frågor här så får du svara bäst du kan. Men vad skulle du säga då? Det är liksom det bästa sättet för en fotbollsspelare att återhämta sig efter match. Är det en nedjogg och ett isbad och sen så är man klar? Jag tror det faktiskt. Jag vet inte om det. Jag tror att det är så här. Om man ska vara allvarlig för en liten sekund så är det, att det är ju superstora pengar och insatser och alla tänker så här, om jag kan få mina spelare i City att alla presterar så här 0,5% bättre så är det värt det. Mm. Så hur kan man fila på de marginalerna och säkert återhämtning en del av det. Därför är folk håller på med kryokammare som är som ett isbad fast lite dyrare. Det är därför folk håller på med att de har massörer och så här, ska massera musklerna mjuka igen. Alltså, så att, men jag tror att det är rätt dåligt beforskat hela den här grejen. Utan man får nog fråga folk. Och placebo är inte helt oviktigt liksom. Nej. Vinny känner i sitt lilla brasilianska hjärta att det där känns ju jäkligt skönt. Alltså, nu kan jag liksom prestera lite bättre. Mm. Och han har råd med det där. Hej, liksom. Låt honom. Men jag vet faktiskt inte om det finns någon mer evidens än att bara så här. Gå av om du känner att du håller på att bli överansträngd så att du får en skada. Ät och drick ordentligt och sov bra. Det är liksom, det tror jag är grejen. Visst är det så också att hur kan det vara så att om man har något i huvudet, vi kan säga baks eller någonting, men om man tar en Ipren och en Alvedon, de funkar ihop va, eller hur? Även mot lite träningsverk för oss vanliga, då ska man ta två Alvedon och en Ipren va, eller hur? Ja, jag tycker nog att om man är en vuxen människa kan man ta 1 gram Alvedon, det vill säga 2 tabletter. Exakt, alltså. Och en Ipren. Och en Ipren kan man ta, det går bra. Oh. Det går bra. Måste säga också att du har väldigt vacker kakelugn, är det fransk lilja på eller? Ja, korrekt, det är fransk lilja. Alltså så vacker. Väldigt fin. Ja. Är det New Orleans Saints som har den? Ja, det vet jag inte, men den är jävligt snygg. Det stämmer också, det stämmer. Men Max, en annan fråga som dök upp också efter gårdagen. Det var ju match i Allsvenskan mellan Hammarby och Mjällby. Ja. Och efter matchen då så framgick det då att Nahir Besara har varit sjuk i 8 veckor och gått på antibiotika. De hade funnit någon form av bakterie i kroppen. Ja. Ja. Okej, absolut, alltså, jag älskar Max Bell. Jag måste bara säga det. Jag fortsätt. Det är synd om Nahir såklart. Ja, det är det. Jag ska fortsätta. Men och trots det här har han sjuk 8 veckor och haft den här bakterien i kroppen, så har han trots det här spelat, och så hävdar han själv att enligt läkarna så ska det förhoppningsvis vara bra nu om några dagar eller så. Men hur farligt är det? Det kanske beror på helt vilken bakterie vi har i kroppen då, men hur farligt kan det vara att spela så här i lång tid och vara lite sjuk? Ja, det är nog inte så bra kanske. Det kanske inte är så bra, men jag undrar ändå vad det är för bakterier som tarvar 8 veckors antibiotikabehandling. Det låter faktiskt väldigt udda. Det vet ju nästan ändå kanske alla människor att men en antibakteriell kur av typen vad som helst är så här 3 dagar för ny infektion, 5 dagar för något annat och kanske 7 dagar, upp till 10 dagar för vissa infektioner. Men 8 veckors antibiotika, det låter som en ganska betydande behandlingsvikt för stackars Hammarbyfältaren. Då har du aldrig haft en liten hemorrojd. De kan hålla på en månad. Hemorrojder, så att vad du säger är att Nahir Besara spelar fotboll med hemorrojder? Nej, jag menar att det som också, inte är en infektion också? Alltså, inte primärt egentligen, det är klart att, men sen, det finns ju om man har liksom en infektion på en klaff, en aortaklaff, eller man har ett implantat, då kommer det vara lång antibiotisk behandling. Jag bara, det är ovanligt, och för att svara på Axels fråga, det är nog inte så bra att spela fotboll infekterad. Nu skriver redaktionen till mig här att de sa att han har gått på antibiotika sedan veckor tillbaka, så det här 8 veckor har väl
kommit in lite tokigt i körschemat här. Men så du kanske inte är så pass länge då, helt enkelt. Kanske inte så länge, men ändå. Nej. Nej, jag skulle nog inte rekommendera alla fall några kids ut att spela infekterat. Alltså, äter man antibiotika kan man hoppa träningen tills man är antibiotikafri och mår bra. Liksom. Mm. Mm. Avslutningsvis, Max, vi skapar just nu en spellista här i Fotbollsmorgon där våra gäster får addera en låt var. Och, ja. Så jag tänkte be dig om ett litet musiktips här. Då. Vad skulle du vilja bidra med en låt till vår spellista? Absolut. Vill du höra den? Ja, tack. Jag tycker alltid att man ska spela låten Maps av Yeah Yeah Yeahs. Fan, sök upp den. Har ni inte hört den? Nej, vad är det för genre? Det är någon slags... det är liksom ett... Yeah Yeah Yeahs är ett New York-band och Maps är en låt som gjorde för länge sedan. Men den är, det är en fruktansvärd banger och jag tror Beyoncé kan ha samplat refrängen någon gång så ni kan höra okay. spår av... Men Maps, yeah, yeah, yes. Ja, underbart. Snyggt, snyggt. Perfekt. Mm. Ja. Det är bra. Tack så mycket. Men ja, jag hoppas att det blir fler märkliga återhämtningssätt eller folk som är lite krassliga i fotbollsvärlden så vi får ringa dig oftare, Max. Absolut. Alltid roligt att ha dig med. Tack, Max. Samma. Ha det bra. Hej då, ha det bra. Tack. Hej. Hej. Han är fantastisk, vilken kille. Va? Jag säger ju alltid det om någon ni tar in. Men vad hittar ni alla människor? De är underbara. Ja, jag vet. Ja. Jag vet inte hur... Otroligt. Våra fantastiska redaktörer hittar dem. Men ja, nej, Max har varit med några gånger. Så där vill man ha som husläkare. Ja, verkligen. Det är ganska många, tror jag, som vill ha det. Ja, nej, han är härlig. Ja. Men ja, vi kan väl börja prata lite om gårdagens matcher. Och Hammarby mötte ju Mjällby på Tele2 som sagt. Och när Hybe Sara spelade, han spelade väl 60 minuter ungefär. Sen blev han utbytt. Mm. Och han var ju helt briljant förra säsongen. Och har varit det sedan många säsonger i Allsvenskan. Och sedan han anslöt till Hammarby här i senaste säsongen också. Men den här säsongen har det gått lite trögare för honom och laget. Jag vet inte hur mycket han tog del av matchen igår mellan Hammarby och Mjällby. Jag kikade. Ja. Vad har du för reflektioner? Nej, men alltså det är väl mer det som alla egentligen har varit inne på. Att alltså, Besara var viktig förra året. Men i år så är det så tydligt att han är liksom navet i allting. Liksom offensivt, kreativt och sådär. Och då är det ju många lag som har gjort den scoutingen på Hammarby. Och inser det att plockar man bort honom i matchen så blir de egentligen ganska ofarliga. Så på många sätt så hade de ju många bra chanser och det är klart att Mjällbys målvakt stod ju för en del jätteräddningar såklart. Mm. Men trist för Hammarby-supporterna att se den här säsongsinledning. Mm. För Djurgården hade någon match för 2 år sedan mot Mjällby som jag var på. Mjällby är ganska bra på att försvara sig och har ganska bra när de ställer om. Ja. Så att de är inte helt ofarliga heller. Men den här match måste Hammarby vinna. Så jag kan tänka mig att det var en oerhörd besvikelse. Jag var inte där och tittade på matchen igår. Nej. Men det måste ha varit så. De måste också börja ta poäng. För Malmö har ju mer poäng än vad alla Stockholmslag har tillsammans. Mm. Om vi tar bort BP då förstås. Ja. Men så. Ja. Det är inte bra det här. Det är inte helt otroligt. Verkligen. Verkligen så. Vad sjukt. Nej, men Hammarby-supporterna var uppenbart missnöjda. Mm. De har ju gått trögt. De har 2 segrar. Annars har det inte gått så bra i övriga matcher. Och det var under 20 000 dessutom på Tele2. Vilket är ganska ovanligt för Hammarby hemma på. Första gången så 2019 va? Mm. Ja, var det, så pass tror jag. Mm. Men dock, jag tror att man också ska tänka det att alltså publiksnittet absolut att det kan ju dras upp och man kan ju liksom fylla på med mer. Men det beror också ganska mycket på hur många borta supportrar som är på plats. Mm. De räknas ju in också. Ja. Och man såg också att Mjällby hade ju 12 stycken där. Ja, precis. Och sen är det förklarat för att det är en tisdag och det är en lång borta resa liksom. Mm. Så ingen shade över det. Men... från Listerlandet. Förrymda minkar från Listerlandet. Och det är ju där de odlar dem. Visst det, va? Är de uppe? Ja. Odlas de på Listerlandet? Det är jättestort på Listerlandet, den där minkfarmarna. Det är ju där många aktivister kommer och släpper lös dem. Det är ju från Listerlandet. Så går de på fotboll ibland. Ja. Det var 4 på plats igår. Ja. Men som sagt, det påverkar ju också alltså publiksnittet. Och det märktes ju att om de är ganska få så påverkar det ju helheten. Det ser tråkigt ut också om man kollar på tv där Djurgården eller Hammarby har hemmamatch. För att bortasektionen syns ju inte. Det är lite grann som Real Madrid fortfarande har den där
det där plastskynket för? Är det aldrig klart? Eller? Nej, det där är hopplöst. Man blir tokig på det där. Verkligen. Det ser så trist ut. Ja, ska jag höra upp med Olof sen? Det får ni göra, höra vad han tyckte själv om, när man är på plats, hur, hur det känns. Precis, och höra om stämningen generellt. Det känns som att den var lite... Ja, lite loj i den responsen. Lite loj faktiskt, ja. Men ja, som sagt, det blev 0-0. Martí Cifuentes sa i intervjun efter matchen på frågan om supporternas missnöje. För supporterna buade ju dels i halvtid och sen så efter matchen. Och sa att de hjälpte oss i 95 minuter. Att de sedan visade att de inte är glada med att kryssa på hemmaplan är en bra signal för vad vi står som klubb och hur förväntningarna är på oss. Så han tar det väl med hyfsad ro. Men man kan tänka sig att han är ganska pressad också. För att det är nästa match så väntar Djurgården. Så det är derby. Det blir en extrem söndag klockan 3. Ja. Då smäller det. Precis. Ska du dit? Jag tror inte jag kan det på söndag för att jag är upptagen med annat då. Det går inte för mig. Men sen är det Hammarby som har bortamatch. Hammarby är hemmamatch, Djurgården har bortamatch. Ibland tycker jag inte att det är så kul att gå på derby när det är bortamatch. Jag kommer på Råsunda när jag var lite yngre. Jag jobbade mycket på Mix Megapol-tiden. Och så råkade jag komma för långt till höger på Råsunda mot AIK. Och jag hade min son med mig, Kim. Och de orden man får höra då. Jag ska inte sätta mig i paritet vad de säger till domarna. Men det är inga snälla grejer. Det är liksom, ibland kan det vara lite garv och lite kul att folk vet om att jag är djurgårdare. Men när det går över till rent hat, då blir man bara lite ledsen. Och så här, man blir lite så här, nej, vad tråkigt. Så att jag ser det är skillnad om det är ju skillnad om det är Djurgården Hammarby eller Hammarby Djurgården. Ja, för det kan jag förstå. Men det blir ju en jäkla fest alltså. Det måste ju, då blir det nog fullt på Tele2 tror jag. Ja. Men upplever ni den här kravställningen i Hammarby från supporternas håll som något nytt när det kommer till Hammarby? Alltså man brukar ju prata om att Hammarby har det, så länge det är lite bra fotboll så är folk nöjda för att överdriva lite. Men här känns det som att här krävs det resultat ganska omgående i klubben. Ja, men det får man väl säga. Och jag menar, egentligen så är väl den alltså kravbilden också rimlig sett till vad man har investerat i truppen över år, men också såklart inför det här året. Och jag menar, jag tycker ändå att det är ovanligt för att jag tror att det är ganska många lag som inför den här säsongen och framförallt kanske under säsongsinledningen har pratat någonstans om att så här, ja, men, kravbild måste liksom någonstans matcha vart man liksom presterar och liksom hela den biten och att så här en kravbild ibland också kan bli jobbig för ett lag att bära upp. Men jag tycker det är ovanligt att se alltså Hammarby-supportrar dels behöva i halvtid men också såklart det var ju starkt också efter matchen. Då kändes det ju som att det var inte långt bort att det skulle bli ett litet kvartssamtal där. Nej. Vid kortsidan. Sen var ju förväntningarna enorma. På Stockholmsfotbollen här innan säsongen att både Djurgården, Hammarby och AIK skulle ju figurera i toppen. Nu ligger BP bäst. Så att det är lite speciellt där. Men jag vet inte om det är det här snuttifierade samhället vi lever i också. Att allt ska gå så fort hela tiden. Om det där är ju fotbollsmorgon förresten ett bevis på tvärtom. Här får vi verkligen prata till punkt. Det tror jag många uppskattar. Men jag tror också att om folk fick vänta lite grann och kanske sätta sig i Göteborgs fans sits. Ni är ju där och kämpar och grejer. Och det var väl lite för höga förväntningar på Hammarby till en början. Och även på Djurgården. Djurgården skulle vara ju guldfavoriter bland alla. Även bland de riktiga experterna. Ja. Ni är ju väldigt duktiga, ni två också förstås. Men de sa att Djurgården skulle ju vara i toppen. Och helt plötsligt leder liksom Malmö med så många poäng. Ja. Ja, precis, och det ska ju sägas att Hammarbys trupp. Det måste man ju ändå ha med sig. Att den har förändrats. Ja, men den är bra, men den har också förändrats extremt mycket. Från bara vi tittade på Dobby, vårt program 08 fotboll. Så tittade vi på sista matchen 2021. I Allsvenskan. Och då var ju startelvan i den truppen. Kontra idag så var det väl en spelare eller något sånt där. Och det var väl Fenger tror jag som var med. Och sen så övrigt var ju liksom. Det var Bojanic och Gustav Ludvigsson och Djurdjic. Det var kanske inte. Han var kanske. Jag fick ett sms här från. På tal om fotboll så bra. Alexander Axén textade här. Jaha okej. Okay. Här får vi från Alexander Axén. Ja, hade viruset utan att veta om det i 8 veckor. Han har börjat tagit antibiotika nu. Jaha, han hade viruset utan att veta om det i 8 veckor. Han har inte gått på antibiotika i 8 veckor. Nu kommer rätta. Ja, viktig. Tack Alexander Axén. Tydligande. Kul att han är med oss. Vi är väldigt glada att du lyssnar också. Och tittar. Verkligen. Ja, vi är med oss Alexander på måndagar alltid. Måndagsavsändning. Han har också varit käkat oss med honom. Vilken skön snubbe. Han är lite snabbare. Tur man jobbar på restaurang.
restaurang som man får träffa folk. Ja. Lite så härliga, samma härliga karisma som Max, tycker jag. Mm. Max Bella, som läkaren som vi pratar. Minus kakelugn. Han har lite att jobba på. Ja, då, kakelugn måste inte jävla stygg det var. Ja, det var verkligen. Hela New Orleans Saints. Lilian, även franska Lilian. Ja, det visste jag. Men det är ju som du säger, Axel, alltså, om du kollar på truppen så var det också många som sa inför att man ändå hade lite frågetecken kring att man tappar så många nyckelspelare och kanske ja, men inte fyller på. Man fyller på med mycket liksom ung potential, men det är klart att när man har mycket unga spelare så får man ju också räkna med att det kommer komma dippar för dem och sämre perioder, och de måste ju också ha liksom någonstans ledare som de kan se upp till och lära av. Så det är, Vi får se hur det går. Men man förstår ju att Hammarby-supporterna blir frustrerade av att de känner väl kanske inte att de vill ge tiden att varje år hela tiden starta om med ett nytt lag. Nej. Sen kanske inte det är ambitionen och tanken att göra det. Men det har ju blivit lite så att alla spelare, men nästan, det är väldigt många spelare som är rätt färska in i Hammarbys startelva. I synnerhet framåt med Mikkelsen och Djukanovic. Och tror ni att det här, den här säsongstarten var slutet på den här enorma publikuppgången som har varit? Att ni pratade om att det var färre människor på Hammarbys match. Att intresset kanske... Det är svårt, jag tycker det är lite svårt att säga. För att om man tittar på... Någonstans kommer det ju vända. Det kan inte vara så här hela tiden, tror du det? Nej, men samtidigt upplever jag ändå att intresset generellt liksom stiger. Sen så var det ju en vardagsmatch nu. Jag vet inte om det påverkade på något sätt. Men det har väl inte... Så kul är ju inte Stockholm på tisdagar. Nej. Det är många som ska åka från Leksand. Ja, och sådär. Ja. Ta sig ner. Men AIK Blåvitt till exempel då, det är ju över 20 000 sålda redan, och AIK, både AIK och IFK Göteborg sitter ju i ganska tuffa sitsar. Och vi hade 900 pers på Grimsta i måndags, vilket ändå får räknas så starkt med tanke på att vi har två Stockholmsmatcher två veckor i rad. Så det är ju starkt för att... Ja. För ett portfölje. Nej, vi får se. Nej, men det kan ju... Men kring Hammarby, alltså hela deras grej, eller en stor del av deras grej är ju just publiksnittet. Och alltså, jag vet att när man pratar med liksom fotbollsintresserade kompisar så är det just det. Så här, jag bor ju på Söder när jag bor här uppe i Stockholm. Och det är klart att det är en ganska stor identitet för människor. Att det är väldigt mycket Bajen, Hammarby. Folk liksom flaggar ganska mycket med det. Man har liksom flaggor på barer och hela den biten. Så jag tror att lite oavsett hur det går för laget så tror jag att publiken ändå kommer sluta upp. Och det egentligen så vill man väl... Eller, som Hammarby-supporter så kanske man bara kan vänta egentligen på att laget ska någonstans kunna kapitalisera på det stöd som ändå finns kring klubben. Det känns ju ändå som att man hade kunnat göra det bättre än vad man kanske har gjort historiskt sett. Så att det är liksom vad klubben har i titlar och sådär. Så borde de kanske kunna ha fått ut mer sett till hur mycket publik och sånt. Och vilka intäkter det också ger. Så jag skulle inte vara så orolig för att Hammarby-publiken sviker när laget är sämre. Men... Man vet aldrig. Nej. Ja, om man ska ha reaktionerna från supportrar så upplever jag att det är många som tycker bara att spelet också är generellt för dåligt och för långsamt. För det skapas få målchanser här. Och vi är vana vid att göra mycket mål och skapa mycket chanser. Ja, det var ett sånt spel. Precis. Och nu har de väldigt svårt med det. Ja, och kollar man på förra året så var ju Hammarby ett av de lagen som släppte in absolut minst mål. Vilket är väldigt ovanligt för att vara Hammarby. Så det är klart att Cifuentes har också kommit in med en annan spelidé och någonstans ändå jobbar ganska starkt med att hålla det tätt bakåt. I år har det sett lite annorlunda ut och jag menar, nu ryktes det väl också om att Cifuentes har ju många dragit i under vintern, och hur länge kanske han orkar vara kvar om det ser ut så här, sett till att han kanske inte är så nöjd med det spelarunderlaget som kommit in. Vilken Stockholmstränare rycker först, tror ni? Ja, du, det är en bra fråga. Alltså Cifuentes tror jag lämnar ifall han, alltså om han ska bort, menar jag. Jag tror inte att han, menar han har då, eller? Ja, eller att han har liksom bättre erbjudanden utomlands. Bättre för sig. Liksom. Nej, det är ju inte Kim och Tolle i alla fall. Nej. Och det är ju inte Olof Mellberg med tanke på hur bra BK har gått nu. Precis, men jag tror att både Hammarby har hoppats väldigt mycket på Marti och ser honom som en långsiktig liksom, tränare som ska få tid. Och jag tror precis samma med AIK att de vill ge Andreas Brännström tid. Så jag tror att det ändå ska mycket till att de får gå. Nej, men exakt. Om Cifuentes ska gå tror jag att det är han som får ett erbjudande någonstans. Inte att Hammarby sparkar honom. Nej. Det ser inte hända just nu i alla fall. Mjällbys klubbchef Jakob Lennartsson var inte nöjd med underlaget på 32. Vi har pratat lite om det förut. Vi behöver inte stanna så länge vid det. Men från omklädningsrummet efteråt så twittrar han ett collage
på ett gäng blodiga knän. Bytet från gummigranulat till sand samt planens dräneringsproblem tycks ha gjort planen till en mardröm att glidtackla på. Så här ser det ut när man har spelat fotboll på Tele 2. Ah. Det där är alltså fyra så olika. Så där såg det ut när jag spelade fotboll när jag var liten för Djurgården på Östermalms IP. Men det var grus. Ja, precis. Spelade också på gruset. Ja. Man såg inte, för det var damm överallt också. Ja. Precis. Så det där är ju, det är brännskador. Ja, det är ju det. Det ser ut som ett arbetsmiljöproblem. Och det är sådär domarna... Nej, jag skojar. Ledsen Tele 2, men detta är inte sporten jag älskar, skriver jag. Ja, se om de får någon... Det var någon läcka igår också, såg jag. Ja, det, precis. Det, bara, det var någon vattenläcka. Ja, som bara... sprang läck. Ja. Det verkar inte gå så bra för nej, det, oss. Nej, det är kloaksystemet på Söder. Ta dem bra. Men det är lite kul faktiskt, för jag har en kompis som sitter... Alltså, de som har hand om skötseln på arenorna i Stockholm, det är ett kommunalt bolag. Ja. Och jag har en kompis som sitter i styrelsen för dem har precis valts in. Och jag försökte luska lite igår kring underlaget och hela den biten. Och han sa det, det är sekretess, jag får inte säga någonting förrän mötet den 1 juni. Så att, men han sa det, men vi har börjat få liksom mejl och hela den biten. Så uppenbarligen så har de ju någon form av dialog kring vad det är som händer. Men det som är lite intressant med planen på Tele 2, det är ju att de har ju lagt om underlaget utifrån att EU förbjuder ju alltså de här svarta plupparna, ni vet, konstgräsgrejen. Och då måste man ju ha annat typ av konstgräs för den här sandvarianten. Precis. Och då tänker man ju att, så som det ser ut på Tele 2, för att man har gjort en rundringning till alla som har plastgräs på sina arenor, alltså Bravida, Borås Arena, hela de här. Och alla har ju sagt att nej, vi kommer inte införa liksom vanligt gräs, utan vi kommer ha kvar plastgräset. Så som det ser ut på Tele 2 kommer det också se ut på alla andra plastarenor. Ja, det kommer att vara den sandlösningen. Det måste det bli. Ja. För man har ju inget annat alternativ just nu. Nej, nej. Förutom då att lägga gräs. Vilket jag tycker att man borde göra. Ja. Mm. Ja. Vi får se hur jag bara, Jakob Lennartsson spelar för Mjällby då, eller? Nej, han är klubbchef. Okej. Ja, det ser ut som Mjällbys eller Älvsborgs. Eller något annat. Alltså deras, så det var efter matchen igår bara. Ja, från omklädningsrummet. Det är helt sjukt. Ja. Nej, men så det är inte en person liksom, utan det är alla. Ja. Ja, många. Och jag kommer ihåg när vi hade nu tappade hans namn för det, men Djurgårdens målvakt Tommy Vaiho. Ja, exakt. När han var här så sa han ju också det att man drog sig nästan lite, eller han drog sig nästan lite för att ja, men slänga sig på den mattan för att precis. Man gör inga sådana låtsas grobbelarräddningar att man inte fake slänger sig utan man står still tills det verkligen man måste. Ja, det var måste. Men och det är en armbåge där va, eller hur, längst ja, det är till höger va. Ja. Mm. En underarm smash från Johnny Puma. Kommer någon ihåg, har ni läst Buster? Nej, Nej. Han var ju bra på underarms smashar, okay. Fingerjabbar och okay. Lite annat. Johnny Puma. Ja, och hoka haja hej, skrek han alltid. Så kom en sån, en underarm smash. Ja, han är inte särskilt wrestling. Jo då, men... Ni måste ju läsa Buster, han var seminole. Det är mycket man har missat här i livet. Vi är kulturellt obildade här, jag också. Ja. Ja. I alla fall det gäller Buster, det gläder mig. Ja. Men Värnamo slog Varberg igår också. 3-1 blev det. Gustav Engvall är igång. Gjorde två mål. Han har spelat för Djurgården. Det har han. Mm. Och för Göteborg. Det känns ju viktigt för Värnamos del att de får igång en person som gör målen framåt. Man gillar ju Värnamo när man åker på E4. Det är den där långa, tradiga biten. Då blir man lite glad. Vi möblerar Värnamo och så står det Mio Möbler. Ja. Jag undrar om alla är i Värnamo har Mio Möbler. Men det är kul att den där raksträckan är rätt tråkig att åka där. Ja, men jo, absolut. Ha? Säkert. Men verkligen, och också viktigt att få igång. För jag menar, det är klart att det ändå finns en press på honom att Antonsson, som var liksom otrolig förra året och någonstans överpresterade sett till liksom vad Värnamo låg i tabellen, så är det väl klart att man ändå hoppats att Engvall någonstans ska kunna ta efter. Även om såklart Kim Hellberg har varit noga med att det är inte bara han som ska göra målen, utan man måste liksom lägga ut poängen på fler spelare. Men det är klart att det är ju jätteviktigt för dem att få igång honom. Mm. Ja, precis. De slog ju AIK där, den matchen som spelades på Borås Arena. Och sen så förlorade de mot Häcken och sen förlorade de hemma mot Brommapojkarna. Och då känner man att okej, nu kanske det börjar svänga lite åt fel håll. Kul att de har. Ja, det är ju snarare Varberg som är i bekymmer, som fortfarande inte har vunnit som sagt och ligger sist just nu på 4 poäng. Mm. Så Varberg har det kämpigt. Verkligen. Annars så är det är ju det tippade bottenlaget som har det kämpigt. Annars så är det ju en väldigt märklig tabell fortfarande. Ja,
Verkligen. BP är väldigt högt upp. BP är väldigt högt upp. De började precis som vi trodde, men sen bara tog det fart. Ja, ja. De har inte förlorat på 4 matcher. 3 segrar sen kryss senast då. Men så är det väl också med allsvenskarna. Alltså, alltid när man ska tippa så tippar man ju alltid... Man måste ju tippa något lag i botten eller några lag i botten. Mm. Men allsvenskan är ju en mycket, mycket jämnare liksom, serie än vad man tror. Mm. Och det är klart att alla lag någonstans ändå har ett chans mot alla egentligen. Det är inte så ojämnt än så länge. Nej. Jag tror att det kan bli mer ojämnt sett till om vissa lag drar iväg ekonomiskt ännu mer och sådär. Mm. Men hittills så är det ju ändå en av skärmen med allsvenskan att det är så jämnt som det är. Mm. Ja, precis. Och så hade vi dessutom ett Skånederby igår. Jag vet inte om ni hängde med på det, men det var ju matchen mellan Landskrona och Helsingborg. Och där de letade igenom läktarna dagen innan, va? Ja. Det var någon form av hotbild. Ja, det kom uppgifter om någon form av bombhot. Ja, men det löste sig ju som tur var. Precis. Och sen när matchen väl startade då så var det ju Stuart Baxter som nu tagit över... tränarjobbet i Helsingborg. Det var de som tog ledningen genom Alamavi. Och sen så kunde Landskrona sen vända på det. Och Osman Diawara kunde först kvittera i 53 minuten innan Bangers sköt upp matchen cirka en halvtimme. Och sen när lagen kom tillbaka så avgjorde Diawara matchen och gjorde 2-1. Så att Helsingborg, de vann mot Gais hemma direkt med Baxters första match och det kändes som att nu är de lite på gång och så gör de första målet här och man tänker att nu kanske vänder för Helsingborg, men sen så kommer Landskrona tillbaka så nu ser det ju återigen lite tufft ut för Helsingborg. Men så är det väl också, det är klart att det, när man får in en ny tränare så kan ju det ge liksom en effekt på kort sikt att så här, nu vill alla någonstans ändå bevisa sig på träning och man kommer igång lite i match och sådär. Man vill någonstans ändå visa att man är en bra spelare för att få spela. Och sen så lägger ju sig det där ganska snabbt. Ja. Men det är klart, man borde ju kunna kapitalisera på det några fler matcher. Ja. Jag får se om... när man tänker Stuart Baxter så tänker man ju att det är en energiinjektion. Ja. Och man vet ju att han har mycket respekt i omklädningsrummet sådär. Tja. Är han 80 eller? Jag vet inte exakt. Var... Det blev torsk igår. Ja, de förlorade igår. Ja. Derby. Precis. Vi ska bara ta ut en bild här under sändningen som vår redaktör... Det är Instagram. Vår redaktör Otto ska ta på oss. Där. Jag vill ju bara poängtera att jag har träffat Stuart Baxter 1988. Det året jag vann Rio Open i squash. Då han åkte till Rio de Janeiro med hela Malmös lag. Och det var inget dåligt lag, det var det första året som Jean-Paul Van der Burg var med i. Han blev värvad från Hammarby till Malmö. Och då spelade Per Ågren, Schwarz, Dahlin, Jan Möller. Alla var med i det där laget. Och jag var med och spelade fotboll med dem på stranden. Kom ihåg. För jag kom till spelarhotellet, för jag är polare med Champa som han heter. Champa. Så att jag träffade Stuart Baxter i de sammanhangen. Han trodde att jag var drug addict när han såg mig när jag kom där. För jag såg ungefär likadan ut. När jag kom på morgonen så fick jag vara med. Och de hade ju med hela familjen också. Ja. Malmö bjöd hela laget då på resa. Och då valde de Rio de Janeiro. Så det var skoj. 1988, han har hållit på ett tag. Jag vill bara poängtera att det är en ganska extremt lång era. Extremt lång. Var han trevlig då? Förlåt? Var han trevlig då? Skittrevlig. Han är ju alltid illa till Jörnbergs. Han är ju ascool. Va? Han har ju pondusen då. Det får man ju göra. Han är alltså första svenska proffstruppen det där. Den 69. Vad sa du? Du spelade squash i... Nej, det gör jag. Jag har varit ganska duktig på squash. Jag var inte så blygsam. Det visste inte jag. Nej, det är egyptierna och Timel. Ja, någon Pakistan var ju kvar med. Ja. Och vad var du vann där? Rio Open heter det. Rio Open, ja. Otroligt. Ja. Det var inte stenhård konkurrens bland brasilianerna, men det var ändå kul. Squash var inte så jättestort. Det var en viss del av överklassen som spelade squash. Okay. Men det roliga var just att få träffa dem där. Då. Jag var helt... begeistrad då. Ja. Det var början på en fin vänskap till mig. Ja. Det var en Schwarz som alltid var guld. Då gick han omkring med den där borsten i bakfickan och kammade sig. Han var ju ganska omsorg kring sig. Det var roligt. Ja. Vad vann du när du vann? Nej, det var en liten pokal bara. Okay. Det var ingen fet check. Det var inga pengar. Nej. Men var du i Rio för att du hade vunnit din lottovinst? Nej. Det var en annan gång. Det var på Huxford, det var lite senare. Ja. Så att, nej, det här var en resa med några andra. Ja. Sportresa, exakt. Riktig sportresa. Gud, vad roligt. Välkommen, Myggan.
Tack så jättemycket. Dags för Sveriges bästa spelexpert att leverera. Ja, borde jag mig. Så var ett mål kort igår. Ja. Men det var nära på slutet. Ja, väldigt nära. Det var väldigt nära. Ja. Jag tycker de förtjänade mer. Jag tycker också det. Ja. Lite jävligt när jag säger det, men ändå. Precis, för du hade med en trippel igår då. Ja. Som skulle, var tanken att skulle jobba hela vägen fram till torsdag. Ja. Det gör den inte. Nej, det gör den inte. Den har vi avslutat. Men det kan vara bra att hoppa över lunch någon dag i veckan. Så kan det vara. Just det. Det kan vara nyttigt. Nej, fasta. Men ja, idag blir det bomben. Idag är bomben. Målkavalkad. Och det är bomben för imorgon. För ikväll är det inte så mycket matcher. Det är bara, tror jag, den italienska matchen i Champions League. Precis. Så det är lite Conference League och Europa League imorgon. Precis. Ja, men ska vi gå igenom matcherna här? Ja, verkligen. Jag tänker lite som igår att det blir rätt tajt. I särskilt Europa League-matcherna. Så jag har kunnat måla på rätt ordentligt till det här priset. Tycker jag är rätt schysst. Får med så mycket tecken. Och första matchen, det är ju två proffslag. Jag tror inte de kommer att bränna ut sig och göra mycket mål. 1-1 är nog ganska rimligt i den matchen. 0-0. Och sen Leverkusen. Xabi Alonso har ju typ förlorat liksom en match sen februari. Så pass till och med. Ja, samt som José Mourinho är som han är. Men med det sagt så tror jag att det kan bli väldigt lite mål där också. Men tryckte på ordentligt där också. Och sen så, mitt lag den här veckan är West Ham. Både efter United-vinsten och sen Alkmaar ska få smaka. Så att, 3-1. Precis, på West Ham-matchen hade du med på trippen också. Ja, exakt. Rak, 1-60. Precis. Så den tycker jag också man kan ta. Ja. Den känns jättebra tycker jag. Då var vi inne på det att de ändå har en ganska god form. Ja, klara ligan. Ja, precis. Ingenting att spela för. Nej. De har ju väldigt mycket bra spelare. Jättemycket de bra. Behöver bara få igång det där lite grann. Med, alltså, får de, känns som att kemin behöver bli lite ännu bättre bara. Verkligen. Sen vet man kanske inte om Moise är rätt person för att leda typ Paquetá och sådana typer av Det är nog inte. Men för Conference League semifinal tror jag det är perfekt. Liksom. Ja. Så jag tror de kan mycket vinna det där. Ja. De och Fiorentina som står med i som heter Basel tror jag. I andra semin. Ja. Du kan allt. Nej. Kan du? Ja. Jag tuggade på vägen hit på moppen. Ja. Skrolla. Kan man allt. Ska det vara? Ja, men så blir det mycket rolig. Förlåt. Så jag skulle bara fråga om du såg Declan Rice där när han gav sin tröja till någon ung supporter. Det är ju inte... Det är, så här, det är en väldigt lätt grej att göra. Om man ser sådana videos här, då och då. Men jag tycker ändå att man blir ändå lite rörd. Det är jättefint gjort, ja, verkligen. För att han gick fram efter matchen då och då stod det en ung kille. Aha. Vad kan han ha varit, så här, 8 år? Ja. 7? Och stod och grät och var helt så här, bara för att han ville... Jag vet inte varför. Jag vet inte varför han grät. Nej, jag vet inte. Men då kom... Någon kanske har blivit nypt i armen av någon. Nej, men klart. Eller så var han bara så, tyckte det så häftigt. Ja, jag tror det kan vara så. Han bara bröt ihop. Men så då kommer Declan Rice och kramar honom och är väldigt snäll. Och då frågar om man kan få Rice tröja. Och då säger Rice att jag lovat den till Rashford. Men vet du vad? Jag fixar en annan till honom. Du får min och så tar han av sig ner den till pojken. Liksom. Och då bryter han ihop helt och hållet. Ja. Och då får de kramas lite till. Liksom. Ja, men det är väldigt snyggt. Annars kan man ju ha... Alltså, det har ju gått lite inflation i de här skyltarna. Du vet, spelare X kan få din tröja. Alltså, så just kollar det. Upp. Och jag menar... Alltså, man kan ju tycka att den är lite töntig nästan när det är så här på allsvenska arenor och liksom sådär. Men på ett sätt när man ser de här scenerna med de glada barnen, det är ju svårt att inte verkligen. Bli... Alltså man blir ju blöd inombords också. Då vill man ju ändå kasta sina egentliga åsikter och de här skyltarna bort. Ta bort liksom. Den cyniska biten och liksom låta det hända. Då får man bara liksom glida med i glädjen någonstans. Ja. För det är ju det är jättegulligt. Ja. Men mer tröj till barn, tycker jag. Ska vi bara förklara bomben lite ytterligare då? Kan du berätta lite mycket om hur... Så man tippar rätt resultat och sen ganska billigt kan man då gradera upp olika alternativ som kommer upp i variabler som man är med på kupongen. Så att det är 3 matcher. Jag tar inte ställning här egentligen utan det är mer bara målen jag liksom bygger upp någon form av... Man måste ha alla rätt. Alla rätt ska in och sen så är då potten, du vinner då lite beroende på hur många procent som har satt i resultatet. Ja, just det. Så vid någon galen kan man ju spela 7-0 till någon. Det blir väldigt mycket pengar då, men väldigt mycket chans att vinna. Det är därför det heter bomben, eller? Precis så. Nej, men du, är det här med Anders? Jag tror det. Ja, till exempel då Juventus Sevilla, eftersom Myggan har tagit med 0-1, 2-1 och 0-1 där till höger så kan det bli 2-1 och 1-0 och de resultaten funkar då. Men om Juventus gör 2 mål men Sevilla också gör 2 mål, då... Fyra är ju inte bra, det har jag förstått så långt, va?
Alltså, nej. Nej, fyra får inte vara med i det här systemet. Om det blir fyra någonstans. Nej, exakt. Då är vi helt rökta. Ja. Ja, exakt. I myggans spel. Ja. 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 Inga fyror vill ha. Och West Ham får mål. Det är också lite jobbigt. Ja, för in. Ja. Mm. Precis. Men man måste ta lite avvägning på insats kontra reward. Som är allt här i livet. 216 spänn, det är ingenting. Vilket... Ja, kan vi upp fyra fodar i det. Det är 15 var. Ja, det är eller vilken siffra är du mest orolig för här? Alltså som du inte har med. Ja, men jag tycker det är jobbigt att spela två mål i ett dubbelmöte på West Ham. Jag vill inte erkänna. Ja. För ni såg ju igår, det kan ju vara 1-1 och alla är jättenöjda. Ja. Och bara så här, vi tar det här nästa, det är halvlek. Vi ska inte gå bort oss här liksom. Mm. Och det är en klassisk misstag jag tycker jag är rätt dålig på. Champions League första matchen. Som igår. Precis. Till exempel. Trean på Juve. Alltså Sevilla har ju, det är ju ett kupplag och man vet aldrig vad man har om. Men jag upplever bara att Juventus kanske är lite på gång. De har två raka segrar i ligan. Nu gjorde ju den här Illing Junior-mål. Speciellt mål när han först halkar och sen tar med sig bollen och ligger bakom. Och Vlahovic gjorde ett otroligt snyggt mål också. Nej, men för dem träff, då är ju tre inte omöjligt alls. Jag håller med det. Men Sevilla är ju så pass rutinerade tycker jag. Ja. Det här är deras kupp där. Ja, det är deras grej. Och det här är det de spelar för. Ja, Europa League, de kan den här grejen. Det kanske snarare tvåan på Sevilla då alltså. Nej. Så det skulle vara ungefär. Du gör mig också väldigt nervös. Alla variabler. Det här är det jag tror på. Ja, det är punkt. Bra. Ja. Det är bra. Ja. Får bestämma sig ibland. Precis. Ja, men så är det här i myggans bomben tips då inför torsdagen. Och bomben är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Det är åldersgräns 18 år. Och har man problem med spel då finns stödlinjen.se. Vi ska göra så att vi tar en kort paus och myggan, vi tackar dig. Ja. Och när vi är tillbaka då ska vi dels prata med Olof Lund senare, men först så kommer Liv Landell Major och vi ska prata om Majblomman. Och sen 8:45 så ska vi avsluta med att prata med Gustav Norlin. Det blir kul. Det är längtar efter. får prata ännu mer blåvitt. Ja. Så vi är alldeles strax tillbaka. Välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Idag en känslig fråga. Italienska ligan går en tredjedel av alla skott på mål i mål. Men vad finns i lådan? Bredd en tredjedels meter. Thomas. Gräsplätt från Parma vid Corva Nord. Thomas Brolin, det är helt rätt. För den som vet mest vinner mest. Vad tycker ni kring hela David De Gea-gate? Alltså en ny tavla igår. Han är United ändå, de har hållit flest nollor den säsongen i Premier League. Men det är ju många mål som kanske har varit mer betydelsefulla för matchernas utgång än vad man gör en misstag i en annan match. Min invändning med det här är ju om något så vidare är egentligen spelet med fötterna. För att som målvakt, att han är tillräckligt bra för att vara målvakt för i övrigt för Manchester United. Det är ställt utom allt tvivel. Men om man tittar på vad de ville göra igår så spelade de ju liksom med fyrbackslinjen. De hade Eriksen, Casemiro, de Weghorst. Spelade med Anthony, Rashford och Bruno. Då gjorde de ju uppspelsfasen så flyttade ju han upp dit. Och så gick antingen Shaw upp eller Malasia in. Men poängen var lite ändå att de skapade en rotation för att komma ur den här liksom delvis höga pressen. Nu blev det här inte något stort issue i den här matchen. Därför att de var ju för dåliga. Alltså. De följer ner. Så att det blev ju inte. Men de försökte i början av matchen. Så det blev liksom. Antingen blev det då så här. Så antingen var det Shaw som gått upp. Eller Malasia gått in. Så man byggde egentligen på 3-2. Och så fick man upp två stycken här. Spelare. Alltså de klev upp med Eriksen. Så hade de Weghorst som klev ner lite brett där. Och det tyckte jag liksom, som idé var väldigt smart, för de skapade en yta. Ofta blev den här spelaren då helt fri här ute. Problemet var, eller så blev han fri här. Problemet var att om han har bollen så är inte han tillräckligt bra på att spela de här bollarna. Så, och det här var ju sagt, i matchen igår betydde det noll. Därför att det var tre situationer i början av matchen och de pressade högt på stäm. Sen var det ju ingenting. Men då sitter jag och tänker, ska de ta nästa steg med United här i laget? Så behöver de ha målvakt så spelar de ur de här situationerna. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Ja, då är vi tillbaka i fotbollsmorgon.
Och då är det så här då att för en vecka sedan så avslutades den årliga majblommeförsäljningen och året slog flera rekord. Tidigare hade vi med oss Anders, vars dotter Millie sålt majblommor för över en halv miljon. Och Moraf Hamid är ytterligare ett fantastiskt exempel som sålt över 5 miljoner. Och för att prata mer om majblomman men också rekordåret så har vi då med oss Liv Landell Major från organisationen Majblomman. Ja, hej! Varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tack! Men först och främst tänkte jag bara börja med att fråga Elsa och Anders här faktiskt. Har ni sålt majblommor någon gång? Och i så fall, det behöver ni inte, ni kanske minns det oavsett om ni har sålt, men vi har en bild på de olika, jag har plockat ut på hur de olika majblommorna har sett ut. Jag tror att det kommer komma upp här. Men har ni sålt? Ja, och jag var en riktig kung på att sälja när jag var liten. Alltså. Delvis för att jag hade en granne som, ja, han hade väl lite problematiska affärer för sig i övrigt. Men varje år så kom jag och sålde majblommor till honom. Och han gav alltid, så köpte liksom för flera tusen. Fantastiskt. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Så att de pengarna gick väl till någonting. Ja, men majblomman har någonting entreprenöriellt i sig. Verkligen. Så har man den lilla talangen som du har då, så kommer man att sälja och hitta bra folk att sälja till. Ja. Verkligen. Mm. Ja, jag hade en bra granne där. Ja. Ja. Ja, jag känner igen den där från 1976, va? Då är jag 11 år och sålde jag den där, absolut. Och då kommer jag ihåg att man hade den där vita lådan, så satte man ner dem och så hade man hade ju små enkronor och annat, man sparade, men det var jäkligt svårt att inte nalla på de där. Den där lilla banken som man är ansvarig för sin egen försäljning, så att ja, säga. Det var ju lite tufft, det skulle ju redovisas nämligen någonstans. Men vilken härlig samling, va? Ja, verkligen. Vilken är din då, alltså här? Nej, men flera år. Men jag gissar typ kanske när säljer man, när man går typ i trean i grunden. Ja, lågstadiet, så mellanstadiet, ja, lite olika. Aha. 2009, 2010, 2011 där. Man sålde ju några år liksom. Men ja, jättefina ju. Men då är det här, alltså är det så att det är ett barn per år som får designa, precis, årets majblommor? Ja. Ja, och så har det varit de senaste 10-15 åren. Mm. Okay. Vad var det 2021? Var det någon tiger? Du, det där är ju pandemimajblomman. Ah. Så det är en liten special. Den finns nästan bara som internetversion. Men vi har tagit fram en liten limiterad upplaga då, för att majblomman är ett samlarobjekt. Så att den finns också, jag har den i mitt skrivbord på kontoret. Sen gillar man ju havsalmonen 1919. Ja, men jag älskar den. Alltså, det är min favorit. Ja. Iris, eller sådär, vad heter de här blommorna? Ja, den är fantastiskt vacker. Ja, men jag tror att det egentligen är en blåsippa. Och ni ser att den allra första var en blåsippa, så att det är ju majblommans blomma verkligen från början, blåsippan. Ah, okay. Och den kommer, jag tror av praktiska skäl, vart femte år när man tittar. Tills vi bestämde att det är barnen som designar. Och då ser ni att det är inte jättemycket blåsippor, men det är inte förbjudet heller. Nej. Jättefina. Men du, jag tänkte att du skulle börja lite grann i rätt ände då. Bara berätta om bakgrunden till majblomman för de som inte vet vad majblomman är för någonting. Och beskriv lite ytterligare vad det är för. Ja. Vi är en barnrättsorganisation som har funnits sedan 1907. Och idag så jobbar majblomman mot barnfattigdom. Och det gör vi dels genom att jag träffar er och andra människor, informerar. Dels genom att faktiskt ge individuella ekonomiska stöd till barn. Och då kan det vara allt från kläder och skor som man behöver. Det är det allra vanligaste att vi ger till kläder och skor. Men en jättestor post för oss är just fritidsaktiviteter och utrustning. Just det. Nej, men jag tänker det påverkas extra mycket nu, förstår jag också. Ja. När många liksom har fått ökade kostnader och sådär. Ja. För jag läste någon undersökning från, jag tror, Skolidrottsförbundet som pekar på att, ja men exakt, att jag tror att en familj som har två barn lägger i snitt mellan, alltså 2 000-5 000 på liksom idrottsaktiviteter i månaden. Ja. Och jag tror att en fjärdedel funderar på att dra ner på barnens fritidsaktiviteter. Ja, jag tror att det var just på grund av ökade kostnader. Precis. Jag såg också den rapporten. En av 10 föräldrar berättar att de under, tror jag, det senaste året aktivt har minskat då på utgifter för barnens fritidsaktiviteter. Mm. Det är ju jätteallvarligt. Mm. Det är inte förvånande, tycker jag. Dels som har barn som har idrottat eller idrottar. Det är superdyrt. Men dels för att vi också ser att
de ekonomiska tiderna påverkar våra barn, de barn vi ger ekonomiskt stöd till, extra hårt. Och är det så att du har ett barn som har många aktiviteter så behöver inte alltid vara nästgårds, utan kanske till och med måste ha en bil, och då kanske, och bil vet ju alla vad det kostar. Alltså. Ja. Min son Kim, han säger, pappa, vad ska jag ta körkort för? Jag kommer aldrig ha råd med bil. Och kan jag tänka en barnfamilj då, som har den kostnaden också. Så det är, ja, verkligen. Ja, det är tufft. Ja, och det är intressant att du säger detta, för att en fritidsaktivitet idag kräver ju oftast att du ska kunna ta dig från punkt A till punkt B. Så vi jobbar också mycket för att lyfta att kollektivtrafiken blir ett problem. Det kan faktiskt bli det. Jag hörde talas om en pojke, talangfull, väldigt ung fotbollsspelare, som blev inbjuden till något lag här i Stockholm, något duktigt lag, har att välja på att tacka nej eller då planka på tunnelbanan. Ah, okay. Så ska det ju inte vara. Nej. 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 Det är ju fruktansvärt. Ja. Men märker ni också att, för jag tror att jag har en kompis som jobbar för Majblom nere i Malmö faktiskt. Ja. Som också berättade att tidigare så är det klart att det är många som har tagit av sig och sådär. Men nu när alltså många grupper som kanske precis har klarat sig innan får ökade kostnader, så blir det liksom ännu fler som har av sig och behöver ekonomiskt stöd. Märker ni av en sån stor skillnad? Vi ser ju det, våra volontärer som är de som delar ut biståndet. Ja. De ser att vad man söker för har förändrats. Så man söker mer för basala behov. Man kanske söker för kläder och skor istället för en fritidsaktivitet. Välling och blöjor, det kan vi inte tacka ja till. Det kan vi inte stödja, för det ska samhället stå för. Men de kan konstatera att karaktären på ansökningarna ändras. Och sen att det kommer nya grupper som, precis som du säger, kanske fick ihop det precis innan, men nu inte längre har råd. Och vi har också gjort en mätning tillsammans med Rädda Barnen, Röda Korset och Hyresgästföreningen. Och där kunde vi också se att ensamstående föräldrar, ofta mammor med låga inkomster, rapporterar att de har haft problem med att betala för barnens idrottande eller andra fritidsaktiviteter de senaste 6 månaderna. Så det är tyvärr så. Men som en barnrättsorganisation, sådär, hur mycket skulle du säga att det spelar roll för barnen att få idrotta och tillgång till liksom, ja, men idrott och fotboll och liksom sådär, det måste påverka mycket. Ja, det gör det ju såklart. Ja. Och just fotboll känner jag, det är ju nästan instinktivt vad barn gör. Utan att ens veta att det är fotboll så spelar man fotboll överallt. Ja. Det är ju det man vill göra när man är ledig. Ja. Så att självklart gör det en enorm skillnad för barn att faktiskt få hålla på en aktivitet. Man vet ju själv vad man drömde om att få göra vissa saker när man växte upp. Vissa saker fick man göra, andra inte. Något ska man i alla fall få göra. Ja. Alltså, även barn tycker om rutiner, tror jag också. Gud, ja. Ja. Ja, men den här undersökningen av Skolidrottsförbundet, då, resultatet visar att omkring 100 000 barn kan få sina idrottsaktiviteter begränsade på grund av hushållets ekonomi. Finns det vissa grupper eller områden i Sverige som den här utvecklingen slår hårdare mot när ni försöker hjälpa till lite extra? Eller hur ser det ut? Nej, men det är ju alltid så, som jag är inne på förut, att vi hjälper barn i familjer där man inte har råd med det mest nödvändiga. Sammanfattningsvis är det barnfattigdom vi pratar om. Så det är de barnen vi hjälper. Men vi är ingen myndighet, absolut inte. Så att man får vända sig till oss oavsett orsaken till att pengarna inte finns där. Och man får söka till, man får söka för onyttiga saker också om man vill. Det kan vara, måste liksom inte vara duktigt uppbyggligt. Nej. Utan Majblom, man kan hjälpa till med en bilbana. Eller ett kalas. Okej. Vi ger jättemycket till upplevelser och så har många samarbeten med Gröna Lund till exempel, att man kan få biljetter till sig själv och en förälder och sådär. Så att vi hjälper till med mycket sånt också. Är det här så som Majblomman har jobbat alltid, eller hur mycket förändras ert arbete? Ja, men det är ju spännande. Majblomman gör att man blir intresserad av historia. Är man inte det innan så blir man det. 1907 så startade vi i Göteborg. Och vi är kvar i Göteborg. Ja, vad härligt. Ja, eller hur? Jag hörde rykten om att det är ordning och reda på dialekterna här idag.
då startade vi i Göteborg en kvinna som hette Beda Hallberg. Och syftet i första hand var att hjälpa barn som led eller som hade personer i familjen som led av tuberkulos. Så de första åren då var ju tuberkulosbekämpning det primära. Och vilka drabbades av TBC? Jo, det var de fattiga familjerna då, som var trångbodda. Och det är så trångt. Ja. Exakt. Det är svårt att värja sig mot det. Ja, verkligen. Och sen genom åren så växte ju välfärdssamhället fram. Och Majblomman hjälpte istället till med mycket sommarlovsaktiviteter, läger. Barnens ö och sånt exakt. Där. Man får vässare. Ja, men ja. Jag tror, sen Barnens ö var nog Barnens ö. Det är det, ja. Det är en helt, ett helt eget det är djur. Liksom. Jag vet inte, ja. Det, men de har ju sånt. Men den typen av verksamhet. Men de senaste 20-25 åren så är det framförallt så här vi jobbar. Mm. Att vi delar ut personliga stipendier skulle man kunna säga till barn. Hur har försäljningen gått i år? Fantastiskt. Ah, ja, men vi är ju i chock. Vi är jättelyckliga för att det har gått så bra. Vi hade bespetsat oss på att slå ett rekord som är viktigt för oss. Det är kul att slå rekord, men behoven hos barnen är ju enorma. Så det var 68 miljoner, vår målsättning. Och vi kom upp i 71,6. Jävlar. På den dag då barnens försäljning stängdes. Sen har det tickat på därför att det redovisas kontanter. Man kan fortfarande betala med kontanter. Och faktum är att det fortfarande går att köpa majblommor nu. I olika butiker. ICA, Kappahl Stadium säljer. Och här på Fotbollsmorgon så har ni fått en liten låda. Så alla som kommer hit kan bara scanna en QR-kod. Så kan man köpa sin majblomma här också. Så insamlingen är inte slut ännu. Den blev bättre än vi kunde hoppas. Så att vi är väldigt glada. Gud vad härligt. Vad glad man blir. Ja, precis. Och de barn som säljer majblommor då? Ja. Vad liksom, utöver arbetet och gemenskapen och så. Att, vad har man att vinna på det så att säga? Personligen så har man ju vinna att man gör någonting riktigt bra för någon annan. Så om jag köper majblommor av ett barn här i Stockholm så har det barnet i princip hjälpt andra barn i Stockholm. För utdelningen sker lokalt. Just. Så det gör man. Sen får man 10% själv, en provision. Nu är inte jag så bra på matte här, men 10% av 5 miljoner, det är... Ja, det är mycket pengar. Det är en halv miljon. Ja, ska vi ta? Ja. Ja. Det finns en flicka som är känd här från kanalen. För att hon sålde massor av majblommor, 0,5. Hon sålde en halv miljon. Ja. Med hjälp av Fotbollssverige. Ja, okej. Okay. Hon från Malmö, va? Ja, Malmö, ja, precis, precis. Och hennes pappa var intervjuad här för någon vecka sedan. Ja. Och hon kommer ju upp i en vansinnig provision tack vare Fotbollssverige och några till. Ja. Det är fint hur idrottsrörelsen kan komma gemensamt. Ja. Framförallt fotbollsrörelsen då. Ja, ja. Ja. Men det vet vi sedan innan. Vi är väldigt imponerade av hur Fotbollssverige alltid kan mobilisera. Men den här gången så har vi ju verkligen fått se hur det kan gå till när något blir viralt. Ja. Klart. Ja. Det var roligt. Riktigt häftigt. Hur ser arbetet ut framöver då? Fördelningen så apropå hur det har sett ut historiskt och hur det ser ut nu. Är det så här som ni ämnar att jobba så att säga? Eller hur mycket förändras sitt arbete idag fortfarande? Nej, men vi fortsätter jobba på det sättet vi gör nu. Men försöker förfina vad vi gör nu såklart. Så vi försöker gräva där vi står. Till exempel vill vi ha fler härliga fotbollsmatcher där barnen är på plats och säljer majblommor. Jag tror vi pratade om Blåvitt, jag och producenten här innan. Ja. De hade en stor match och det var barn från Kungens majblommeförening på plats och sålde. Så det vill vi göra mer av till exempel. Ja. Och sen får vi förfina webbutikerna som vi varit inne på lite. Varje barn som säljer majblommor har förutom sin väska då en internetbutik som är din personliga internetbutik. Och den får man när man registrerar sig i vår app. Då har man ett företag kan man säga.
Ja, det går på en sekund. Det är en väldigt tidig lärdom det här. Ja, vilken ålder slutar man att sälja majblommor? Alltså, i princip, alltså, du kan ha en bussa, det är inte lika kul. Men när man som går vuxen, över en viss gräns, men mot pensionen så tänkte jag, kan man... Ja, nej, 18 får man inte vara. Nej. Okay. Men du kanske borde kunna sälja några på Brillo. Ja, men jag tänkte att man är åt andra hållet. Man är på väg över och ska... Precis. Nej, men alltså, man vet aldrig. Just nu så har vi inte gjort någon sån bransch, nej. Men upp till 18 får man sälja majblommor. I princip. När du är ett barn, på pappret ett barn. Det är inte lika gulligt att köpa av en fjun i 15-åringar. Nej, nej, men det är också jättegulligt. Som köper hasch direkt efteråt. Nej, det är inte jättegulligt. Det är ju bara min poäng. Nej, men... Det är fritt fram för 15-åringar också. Och de kan ju sälja på webben om de tycker det är pinsamt. Mm, eller om folk inte tycker de är gulliga. Men vi hade en flicka också nere i Skåne. Hon gick i 7:e klass och hon sa till mig, för hon sålde massa majblommor för några år sedan, att men det är bra att jag ser så liten ut. För man ska vara gullig, då säljer man mycket mer. Det var hennes säljtips. Mm. Det tror jag också. Det passar när jag var liten. Det är lite så. Jag är så kort och liten. Men sen beror det på, jag tycker att 15-åringar är jättegulliga. Ja. Ja. Jag tycker faktiskt det. Det kanske för att min son är 15, men. Ja. Ja. Kan vara. Ja. Jag som alltid varit extremt lång, jag vet inte, folk skulle nog inte heller känna om jag kommer 5 år, 1,90. Nej, det är föremål av flunsen om han sålde mycket med majblommor. Ja, det vill vi veta. Han var ju nästan 1,5 meter när han var 2. Mm-hmm. Han var unik där, han är längre sådär kammare. Fantastiskt. Nej, men det vill vi veta. Vad tänka på? Nej, men i princip, alla får sälja majblommor. De som oftast gör det går i 3-4, låg- och mellanstadiet. Mm. Om man upplever att man känner att man skulle vilja ha stöd från Majblomman, ja. Hur går man till väga då? Då går man in på majblomman.se och klickar på sök ekonomiskt stöd. Okay. Mm. Och sen är det ju så att det är föräldern som fyller i. Och sen bifogar man ett intyg på familjens situation. Mm. Det kan vara att det är någon i bekantskapskretsen som kan intyga. Men vi är som sagt ingen myndighet. Så det är inte krångligt. Nej. Skickar in och sen handläggs det av volontärer på den orten man bor. Just det. Väldigt. Men för Majblomman har även samarbetat med flera fotbollsklubbar som BP och IFK Göteborg, vad jag förstår. Ja, inte så systematiskt som vi vill, som jag signalerar till alla här nu. Vi vill göra det mer, men det händer varje år. Och fotboll och Majblomman anser vi hör ihop. Mm. Mm. Precis, det var det jag tänkte komma på. Hur ser du liksom på stöttningen som ni får från idrotten? Och på vilket sätt kan man jobba ännu mer tillsammans? Att man blir lite bättre på att svara i telefon när vi ringer. Nej, men alltså, vi har ju stor förståelse på att det är många olika klubbar. Det är en jättelik organisation. Men vi upplever att när någon i lag X, Y eller Z väl hajar vad det handlar om, på lätten trillar ner, då är det ju bara det som gjort för att samarbeta. Mm. Och ett jättehärligt koncept som sagt är om man bjuder in majblommebarn och sälja. Mm. På matcherna. Men sen är det ju också så att vi vill att alla idrottsklubbar ska ha på sina hemsidor. Är startavgiften hög? Varsågod, här är en länk till Majblommas hemsida. Mm. Så det vill vi ju också informera om, att man kan tipsa sina klubbmedlemmar om att Majblomman finns. Mm. Just det. Så vi älskar idrottsvärlden. Vi är liksom bara i början på processen att göra någonting riktigt bra. Mm. Och återigen, det är ju för att vi vill att alla barn som känner för idrotta ska få göra det. Mm. Jag tänker, du nämnde också att ni har ett samarbete med Gröna Lund och kanske liksom en del upplevelser och sådär. Ja. Skulle det också vara aktuellt för en del idrottsklubbar att ha? Att man kan gå och kolla på, jag vet inte, Älvsborg eller liksom. Ja. För jag vet, i IFK Göteborg så har vi något som heter Änglahjälpen. Alltså att man swishar in liksom pengar till en fond i princip som ger ut biljetter sen till elever som går liksom på skolor som får uppleva sin första match och... Jag vet att jag kollade på de filmerna för någon vecka sedan när man liksom filmade och gav ut biljetter. Och det var liksom, man blir ju tårögd och barnen blir så otroligt glada. Mm. Och det tänker jag, det är ju någonting som ni kanske skulle kunna göra med en del andra klubbar. Liksom. Ja. För där finns det också ett intresse såklart från klubbarna, att man vill ju ha en återväxt av yngre supportrar. Ja. Och att få sin första matchupplevelse sådär är ju...
Vilket tips. Jättekul. Du fick. Jättekul. Helt fantastiskt tips. Vi har ju en kollega som jobbar precis med de här sakerna. Jag kommer sätta ihop er efteråt. Alltså kommer ni göra fantastiska grejer. Har du en arbetsuppgift till? Du kommer gå under till slut. Ja, för det kommer bara vara så roligt. Det är ju det också. Att det är så roligt. Det ger jag också till. Inte bara tänka på pengar nu, Chaxel. Nej. Det är bra. Nej, det är bra att säga det. Du är så pekuniär ibland. Synd. Ja, men jag tar till mig och jag lyssnar. Det finns mer i livet än så. Ja. Du hörde väl vad doktorn sa där, du var inne på mamman och pengar. Och, ja. Men hur jobbar ni med försäljningen och att utöka den, tänker jag? För att det här rekordåret känns ju som att, jag vet inte hur mycket som berodde på att de här, det var ju två virala. Ja, två insamlingar, och med insamling så menar jag två majblommeförsäljningar hos två barn. Ja. De blev virala. Ja. Vi var inte beredda på det. Även om vi har haft webbutikerna, de här som varje barn har, sen pandemin, det är ju en lösning. För att barnen inte fick träffa majblommeköparna. Mm. Så då kom webbutikerna. Det har inte stuckit iväg till närmelsevis på ett sådant sätt. Så att vi var inte beredda på det överhuvudtaget. Utan som du är inne på, det beror ju på att två väldigt träffande stories. Ja. Deras öden, och jag ska uttrycka det, träffar ju en nerv hos människor. Så att det blev viralt. Såklart. Och det är inte riktigt något, vi hade väl inte kunnat räkna med det. Vi var inte överhuvudtaget beredda på det. En halv miljon är sjukt mycket pengar. 5 miljoner är ju, nej, va? Är det möjligt? Det är möjligt. Och ja, om ni följde det på Twitter så vet ni att först så blev det en våg av kärlek mot den här pojken som blev utsatt för rasism. Och sen var det någon person som la tråkiga rasistiska kommentarer själv, vilket innebar att de tryckte på choken, kan vi säga, accelererade farten i det barnets insamling. Så att det blev ju otroligt stort. Så det hade vi inte kunnat förutse. Och Camilla Läckberg såg jag, hon hade ganska över 300 000 följare. Hon var en av de första som tog upp det. Att ibland är det blir rätt. Ja, så det var ju det. Vi hade icke beställt detta. Och jag brukar upprepa att vi är jättetacksamma, lyckliga och chockade. Men att man också ska komma ihåg att majblomman bygger på principen, ordspråket, många bäckar små blir en stor å. Vi hade inte funnits i över 100 år. Men det här året så segrade ju godheten. Ja, verkligen. Förutom pengarna. Ja. Pengarna är ju jättefint. Ja. Men jag tyckte det fina med det hela var. Det var att det godheten. Verkligen. Att vi alla stod upp på någonting. Ja. Inte bara just för den här pojken utan för de här strömningarna som är i samhället. Som jag i alla fall tycker är vidriga. Ja. Jag gör så likadant. Vi var del av. Utan vi verkligen står upp för varann lite grann. Och tar, känner. Det är viktigt. Ja, men verkligen. Det här gick ju hand i hand. Så att, och det var ju folk tog ansvar. Ja. Vi kände ju, för majblomman är inte skrikig på internet. Den om man säger så. Inte på uppmärksamhet. Nej, den fick den då. Ja, dels det. Men också när vi pratar på Twitter så är vi snälla, lågmälda. När folk hoppar på majblomman, då var det så härligt att då klev en massa andra konton in och bara, nej, nu modererar vi detta. Nu är ni snälla mot majblomman, majblomman handlar om det här och det här. Ja. Det som du säger, att folk gick samman och vi kunde lite grann luta oss tillbaka och säga tack bara. Det här var som sagt ingenting som vi var beredda på, även om vi inte är glada. Jag förstår det. Men för det var det jag tänkte på då, med liksom kampanjer som ni styr mer över. Hur mycket jobbar ni med det? För det är svårt att själv skapa en sån här händelse. Inte. Nej. Utifrån de förutsättningar vi har, vi är en ideell organisation. Men vi har många samarbetspartner som jobbar pro bono i princip, som hjälper oss att göra en del kampanjer. Vi jobbar jättemycket med att vi har en vision, vi skulle vilja säga det här, försöker hitta bra aktörer som kan hjälpa oss att säga det. Så något sånt jobbar vi med kampanjer. Sen har vi en art director som har hjälpt oss här med de fina bilderna och så, som sitter in-house. Men vi är en pytteliten organisation på Majblommans riksförbund. Men det är väl en del av er också att, som du var inne på, inte pocka på uppmärksamhet heller, att inte att så här, man behöver inte att syna så mycket för att alla vet ändå vad majblomman är. Ja, majblomman känner man igen. Mm. Det vi känner och är väldigt glada för, att
i år så förstår människor också vad majblomman gör. Så man känner igen blomman och man förstår också vad syftet är. Den fick en revival, den har väl legat i träda lite grann. Men nu fick den en boom. Och vi hoppas att det får hålla i sig också så det inte bara blir en fluga. Nej. Utan att man verkligen är med. Och framförallt inte bara tänka på försäljningen utan att vi ska vara snälla med Ja, den. Verkligen. Kanske sluta sälja lådvin på systemet. För jag tror att det är det som gör att de här bland tanterna och farbröderna sitter och skriver sina idiotiska saker. Lådvin är ett kontra långskallar. Det är inget bra. Nej. Dålig kombo. Ja. Precis, ensamhet också kan jag känna. Ja. Men det hänger ju ofta ihop med lådvin faktiskt. Du ser det. Tätt förknippat. Ja. Men det är en annan fråga. Ja, det är en annan fråga. Mm. Nej, men det stämmer, även om jag vill då flika in att vi har ju jobbat, vi har sprungit i snart 20 år och försökt få ut. Det här gör vi. Vi har en jättefin blomma, men vi gör också det här. Mm. Och nu var det som att Proppen gick ur, droppen, den sista droppen droppade och äntligen så vet fler än de mest intresserade vad vi gör. Jättebra tycker jag. Hur mycket upplever du att från politikerhåll att det pratas om just de frågor som Majblomman jobbar med? Och hur mycket uppmärksammas det? Det beror på, nu har ju inflationen inneburit att man pratar om barnfattigdom och ekonomisk utsatthet och ojämlikhet. Vi upplevde att vi också där fick banka ganska mycket på olika politikers dörrar. Vi delade till och med ut majblommor i partiernas färger i augusti och sa till dem, nu får du den här blomman i ditt partis färg förutsatt att du lovar oss att tala om barnfattigdom i debatterna under valrörelsen. Och vissa politiker gjorde faktiskt det och hade gjort det innan. Man gjorde det kanske på lite olika sätt. Man har lite olika angreppssätt beroende på vilket parti man tillhör. Men det började då. Och sen har vi försökt att lyfta detta ända fram till början av det här året. Och vi hade en konferens om barnfattigdom. Då upplevde vi att man verkligen började prata om problemet. Det var bra. Bra. Ja, verkligen. Ja. Men upplever ni att det görs mycket också? Eller stannar det ofta vid att man pratar? Eller? Vi får väl se nu. För att man har ju vidtagit, man har vidtagit flera åtgärder. Regeringen har ju fattat åtminstone ett beslut. Som vi tillsammans med andra barnrättsaktörer har varit med och driva. Och det är detta att man behåller ett tillägg till bostadsbidragen till familjer med låga inkomster och att man behåller det tillägget och det gör stor skillnad. Sen är det inte perfekt och det har vi också påtalat för alla familjer omfattas inte ändå. Men det är en sådan sak och vi kan ju se i skuggbudgetarna också att man vill lägga förslag till exempel på höjda barnbidrag. Det diskuteras ju, är det bra med generella insatser så? Majblomman är för ett höjt barnbidrag. Vi tror väl inte att det kommer bli just nu. Tänk om vi skulle vara emot. Ja, nej men alltså. När man är emot barnbidraget, för det är ju faktiskt vissa partier, då är det mer hur barnbidraget är uppbyggt. Så att man är ju inte emot. Nej. Man tycker att vi behöver inte ge barnbidraget till alla familjer. För alla behöver inte. Alla behöver inte det. Nej. Men det kom ju 1948, en vit majblomma tror jag det var då. Då kom det och var väldigt viktigt och gjorde stor skillnad. Och att det var uppbyggt generellt var viktigt för att det skulle få effekt. Och vi menar att det fortfarande fördelarna överväger. Och har man för mycket pengar så kan man skänka dem till majblomman. Ja, det tycker man ska göra. Ja, vi ska faktiskt gå vidare här i fotbollsmorgon. Men stort tack, Liv Landell Major, för att du kom förbi. Tusen tack. Och tack för det arbete som ni gör. Tack. Tack ska ni ha för att jag fick komma. Tackar. Lycka till nu framöver. Tack. Ja, precis. Vi ska ringa upp Olof Lund alldeles strax då. Ja. Så att, jag tänker att vi släpper ut det, Liv. Jag trodde att han skulle komma hit, men nu förstår jag. Var det kvällsflyg eller morgonflyg? Inte ens Olof Lund kan bima sig hit, va? Nej, det kan vara bra, för nu river jag. Tack så jättemycket. Tack, Liv. Tack, Liv. Jag vet, om det är någon som kan göra det, Anders, så är det väl Olof, visserligen. Men jag tror inte. Nej, inte Olof. Han är på plats nere i Madrid, har varit i alla fall.
Men ja, Anders, du får pipa när du måste också. Ja, jag måste nog gå nu, ja. Men ni får hälsa Olof. Men vad kul att träffa er som vanligt. Ska vi göra? Ja, trevligt. Ska vi göra? Jag älskar onsdagar. Ja, fin onsdag. Vilken bra morgon. Det var, vi får se om mycket vi gör framöver. David kommer tillbaka på måndag. Oj! Det är ju, David är ju onsdagen. Vet du vad det bästa med att han kommer tillbaka? Berätta. Det är att man slipper de där ursäkta uttryck jävla bilderna eller filmerna när han åker i någon ribbåt med två killar bakom sig mot en ny strand och ett nytt öråd ska bildas. Tack snälla för att du är över med det. Jag lägger efter riktiga David på plats. Ja, bra. Jag har varit väldigt avundsjuk. Jag är väldigt avundsjuk på de här strandbilderna. Anders refererar till Davids Instagram. Ha det bra. Hej då. Anders. Oj, jävlar! Det är en avslutning. Verkligen. David refererar till, nej, Anders refererar till Davids Instagram. Ja. Där David har lagt ut på sin story när han åker båt till inspelningarna på Robinson där. Och nu har det börjat bli lite varmare här i Sverige ju. Mm. Men alltså, det var riktigt ruggigt för några veckor sedan när man såg de här strandbilderna. Och alla ut typ så, jag hörde att det snöar i Stockholm eller någonting. Ja. Då kände man sig riktigt avundsjuk. Det gjorde man onekligen. Verkligen. Ja, jag vet inte, vi får se om vi har med oss Olof alldeles strax. Men vi kan väl börja med att prata lite om matchen. Han tar del av Champions League-matchen mellan Real Madrid City. Det gjorde jag. Ja. Spännande match får man ändå säga. Ja, det var det ju. Sen så här, folk hade väl extremt höga förväntningar på matchen. Och jag tycker inte att det var en dålig match på något sätt. Men jag tror att det finns mer att ta av i returmötet. Eller vad tänkte du om det du såg igår? Nej, men alltså, för det första så tänker man ju att alltså, Manchester City är liksom ett av världens absolut bästa lag just nu. Mm. Och förväntningarna man hade på dem, såklart, var ju väldigt hög inför. Mm. Men sen ska man ju aldrig räkna ut Real Madrid. Och det är klart att de är någonting helt extra i Champions League-sammanhang. Mm. Så på så sätt så var det var ju kul att se ändå en match som var liksom öppen och jämn. Och en hård kamp på det sättet. Mm. Och det ska bli intressant att se returmötet. Det känns som att Real hade kanske behövt få med sig något mer mål. För att nu väntar ju borta plan och det kan ju bli tuffare. De är extremt fascinerande, Real Madrid. Det är som att Manchester City... Jag upplevde att man hade liksom falsk trygghet. Att vi har mycket boll. Real Madrid är ett ofarliga. Så länge det ser ut så här så kanske vi alltså i form av liksom Manchester City kan göra något mål. Och sen så kan vi förhoppningsvis liksom stävja Real Madrids anfall. Men de behöver ju aldrig särskilt mycket för att göra mål. Och det är det, de har en sån extremt hög kvalitet i sitt spelarmaterial. Och Vinicius som är en av världens absolut bästa spelare just nu. Vissa hävdar ju att han är den absolut bästa fotbollsspelaren i världen just nu. Verkligen. Och när man ser det målet som han gör till exempel så är det ju, så förstår man det resonemanget. För att det är ett otroligt vackert mål. Verkligen. Och det var lite kul. För på tal om Olof Lund så läste jag hans krönika inför den här matchen. Och jag tror att han skrev det att egentligen så är det som precis som förra året så pratar man om det här att Manchester City är liksom ett av världens bästa lag. De är liksom i superform. De har aldrig varit bättre. Men ändå så kommer Real Madrid ändå vinnande ur de två matcherna. Mm. Och det är intressant att det är så. Det är bara att studsa ett år tillbaka i tiden så pratar man på exakt samma sätt. Mm. Ja, precis. Nu ser jag att vi har med oss Olof. Så vi tar oss ner till Madrid där vi har TV4 Simons och fotbollskanalens reporter, krönikör. Och även quizmästare då, efter Alla mot alla stegen, Olof Lund. God morgon, Olof. Har du? Nej, ska vi se. Nu tror jag att det ska funka. Hör du oss nu, Olof? Hör du oss, Olof? Ni hör inte mig. Ja, jag hör er. Ja, nu verkar det funka. Jag hör mig lite lågt, eller? Okej, vi kan se om vi kan höra lite. Ja. Men Olof, du som var på plats igår, till att börja med, vad är dina intryck från matchen som följde den på plats? Framförallt så hade man väl kanske lite väl höga förväntningar efter fjolårets dramatik. Det levde ju inte riktigt upp till det, även om det var ett bra tryck på Real Madrid-fansen. Och det är väl ändå ett kryss som lite mer en vinst för Manchester City och kanske lite mer en förlust för Real Madrid. Även fall, det är ju mycket i spanska tidningar om att de tystade Haaland och att han inte fick något utrymme. Och det fick han inte heller. Även han har ju lite skämt bort oss. Nu har han gått två matcher utan att göra mål och då hoppar man ju till. Så att jag ser väl ändå City lite som favoriter inför returen.
Upplevde du så på spelarna också efter slutsignal att det var City som var mest nöjda? Eller hur upplevde du stämningen inom lagen? Ja, men överlag var det rätt. Det var lite avslaget efter matchen. Det är klart att från Real Madrid fanns ju en besvikelse kring dels den bollen man ansåg var ute. Det var ju Bernardo Silva som räddade en boll och där ju bland annat Ancelotti var upprörd över att det var inte ingrepp. Sen om jag har förstått var rätt, man hänger inte med alla turer så ska just de inte ingripa i sådana saker. Men man kan ju förstå hans frustration där, plus att de skapar lite lägen. Så det fanns en liten besvikelse att de inte vann matchen när de ändå neutraliserade City på många sätt. Mm. Ja, från soffan så kändes det inte som att det var den här kokande Champions League-semifinalstämningen på Santiago Bernabeu. Men det kanske kändes så på plats, eller hur skulle du beskriva stämningen under matchen? Ja, men det var ändå bra drag. Det är klart att det inte var som det var förra våren. Jag hade ju turen att vara på alla de tre vändningarna mot Chelsea och Paris Saint-Germain och mot Manchester City. Det är ju ändå skillnad på rond 1 där det ska spelas en match efteråt eller liksom en till match jämfört med rond 2. Det är klart att inte, oavsett hur det går i den här matchen så är det ju rätt osannolikt att det är avgjort så att säga, om man inte vinner med 3-4-0. Och det gjorde de inte, så att det var inte det tryck. Det var ett otroligt tryck innan och jag tycker alltid bussmottagningen är i Madrid. Det är väldigt imponerande. Det är väldigt mycket supportrar där som är på plats att ta emot. Så att det var en bra drag, men det är klart att det tas emot. Tas bort en dimension när det inte avgörs. Nej, såklart. Men Olof, vi pratade lite inför att du kom in här om din krönika inför matchen. För där skrev du ju att det låter nästan i princip som förra året när de här lagen också möttes i Champions League. Att ja, Real går som de gör i ligan och sitter liksom i sin livsform. Ett av världens bästa lag. De känns ganska ostoppbara. Hur känner du nu efter den första matchen? Hade Real Madrid behövt någonting mer från den här för att kunna liksom slutsitta på bortaplan? Eller vad tror du om returmötet som nu kommer? Ja, men jag upplever att det var ju egentligen Toni Kroos som ville med göra gällande att det var som förra året när han fick frågor på presskonferensen om att Wayne Rooneys krönika i The Times. För övrigt fascinerande att just Wayne Rooney skriver i The Times, eller vem som nu spökskriver honom. Och då menade han att det lät likadant förra. Och fullt så kanske det inte lät. City är ju så väldigt bra. Vad har de 17 matcher och en oavgjord? Eller har de 18 matcher och två oavgjorda? 18 matcher utan förlust i rad. Där är ju inte Real Madrid. Real Madrid var ju lite starkare förra året än vad de är i år. Även om man vunnit Copa del Rey. Jag tror att man hade behövt någonting mer med sig till Etihad. Där man ju fick stryk 4-3 förra året. I och för sig gjorde en stark upphämtning på slutet. Och så till att det bara skilde ett mål till man kom till Santiago Bernabeu. Så jag tror att för mig kändes det som Manchester City inte riktigt jagade mer mål med den där desperationen. Jag tror att de var rätt nöjda med oavgjort. De vet att de har Everton på söndag och sen nästa onsdag ska de ta emot Real Madrid på hemmaplan. Det var en känsla som fanns att de inte, det saknades den där desperationen eller liksom risktagandet. Mm. Du var inne på lite rubrikerna efter matchen att Real Madrid tystade Haaland och sådär. Kan du berätta mer om vad det har varit för reaktioner på plats efter matchen och vad folk har pratat om? Ja, men Pep Guardiola var ju mer, han tyckte det var en rätt jämn match och att de på något sätt tog ut varandra och att han tyckte att Real Madrid gjorde mål konstigt nog när City var bra och vice versa, att City gjorde ju sitt mål när han tyckte Real var bra. Jag tyckte det var intressant att Sergio Aguero som var expertkommentator för en av kanalerna här, han lyfte det här att Pep inte gjorde så mycket byten och han tyckte liksom föga förvånad kanske att Argentina Alvarez skulle komma in. Åtminstone som inhoppar och borde egentligen starta. Fokus har varit väldigt mycket på liksom Ancelotti. Det var väldigt få spelare som kom ut på de långa intervjuer eller något liknande. Inga av målskyttarna kom till exempel till någon av
kanalerna, inte ens de stora, jag menar inte ens BT Sport kom, och det hette från att det var Kevin De Bruyne, det var något personligt, och det har inte kommit fram några uppgifter om vad det var. Han såg ju väldigt rörd ut både i samband med målet och efter matchen, så att jag vet inte vad det var som gjorde, men han kom till exempel inte ut. Det brukar ändå, målskyttarna brukar komma till, åtminstone till de större TV-studios, exempelvis BT Sports från England, om det är ett engelskt lag, men det gjorde han inte. Så därför var det lite mindre på det sättet. Mm. Ja, okej, jag förstår. Men du som har bevakat fotbollen väldigt, väldigt länge, upplever du att det har blivit svårare att komma nära de stora klubbarna på det sättet och stormatcherna, att man kan välja lite om man vill gå ut och svara på journalisternas frågor eller inte? Har det förändrats mycket över tid, tror du? Ja, så är det definitivt, att de klubbarna bestämmer och klubbarna styr kring hur man gör med spelare, och sen är det klart att spelare också har något att säga till. Sen kan det variera lite. Jag tycker Bayern München ändå kan vara rätt bra för att vara en stor klubb. Tottenham tyckte jag var rätt svåra när vi har bevakat dem. Till exempel har vi aldrig fått prata med Dejan Kulusevski efter någon match. Men City kan vara bra på hemmaplan. Vi har ju pratat med Holland flera gånger, men just nu var det som kanske när det blir mer allvar, de vill dra tillbaka, spelarna är slitna långt slut på en säsong. Det var i varje fall det argument man hade till Frida Norsa, min kollega som var den som gjorde intervjuerna, att många spelare var slitna och det var därför man inte skickade ut dem, och att man på det sättet höll igen. Men det är klart att utvecklingen har ju gått åt det hållet, det är ju ingen tvekan. Olof, ska du hoppa på ett flyg mot Milano nu under dagen, eller hur ser det ut för dig? Nej, det är Frida, jag åkte till Milano, och så att jag drar hem, jag tar de två, eller jag är med på de två matcherna som är i nästa vecka istället, utan jag avstår Milano-matchen från att få ta på tv. Men då sticker jag in, för vi fick ju en historia här från Anders tidigare att du var på, vad var det, countryklubben i fredags? Ja, absolut. Men det var ju fredags. Han har väl inte alltid koll på alla grejer, för han smsade. Kom tidigt, för jag är här hela tiden. Ja, jag är i Madrid, det är svårt att komma tidigt. Ja. Han drog väl ingen specifika ditt åt, han sa bara att ni träffats i fredags där, och det var många... Många profiler hörde du. Precis, många profiler på countryklubben. Ja, det var överraskande. Dels gillar jag... Det är inte så att jag pluggar country, men jag tycker att det kan vara kul när man lyssnar på lite hits, och sen var det, det gänget som ligger bakom countryklubben har verkligen fått till något otroligt. Man träffade folk man kände hela tiden, så det var väldigt kul. Ja. Anders sa det också, att du är perfekta personen att vara ute med, för att du är så lång som man ser dig överallt i folkmassan. Det är en fördel. Konserter och klubbar och fotboll och så, om det är ståplats, då är det en fördel att vara lång. Det är nackdel när man ska flyga, för då måste man vika in sina ben. Men Olof, apropå musik då, vi skapar just nu en spellista där alla våra gäster i Fotbollsmorgon får bidra med varsin låt. Så jag tänkte, om du skulle vilja bidra med en låt, så vore det trevligt, till våran lista. Åh, herregud, det borde jag väl. Det är alltid sån, jag är så jävla dålig på titlar. Men Jonas Lundqvist, Öjsarens, vad den heter, en bok, en dikt, någonting, ni kan googla upp den. Den är jävligt bra. Jonas Lundqvist såg jag på någon konsertlokal söder om stan i vintras. Han är för jävla bra. Ja, han var faktiskt här i... Ni har ju haft honom som gäst. Ja, ja, precis. Ni har väl varit som gäst och se. Precis, han var det i höstas. Det var en jäkla härlig människa. Otrolig energi och en väldigt, väldigt bra låt. Så jag håller helt med. Bra, bra, bra låtval. Ja, men okej. Okay. Men Olof, stort tack. Du ska få be dig hem till Stockholm igen. Och grattis till segern för Landskrona förresten. Ja, nej, det var ju kalabalik tydligen, och bröt smart från 20 minuter, kastade knallskott och bengaler och annan skit. Men Diawara gick in och hängde två bollar. Precis, så var det. Okej, okay. Stort tack Olof. Ha det bra. Tack, hej. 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 Ja, men... Härligt liv ändå att flyga runt så i Europa, kolla fotboll.
Ja, det är häftigt faktiskt. Verkligen, vilket liv. Ja, men vi ska alldeles strax prata med Gustav Norlin. Men innan dess så ska vi bara toucha kort vid matchen ikväll då. För kvällens höjdare, vi nämnde matchen lite med Olof. Alltså, Derby de la Madonnina ikväll då. Och kvällens höjdare presenterar vi tillsammans med Telia. För vi fick under gårdagen se en mäktig semifinal, får man ändå säga. Även om det kanske kommer hända ännu mer i returen. Men vissa tycker ju att kvällens semifinal är ännu mäktigare. För det är derby i Milano. Och väldigt jämn på förhand. För precis. Det är Milan som inleder som hemmalag på San Siro. Och lagen i sig i ligan är väldigt lika resultatmässigt. Milan ligger precis som för Champions League-platsen. 2 poäng efter Inter, men har haft en fin form på slutet. Och ja, nu är ju Rafa Leao, vi hade ett klipp från gårdagen när vi pratade om det, han är out. Så att det kan ju påverka Milan, det får vi se. För Inter är ju förutsättningarna ganska liknande. Fin form på senaste tiden, har gett dem en pole position-position, får man säga, då, på, när det kommer till platserna. Och de har även en final i Coppa Italia att tänka på om 2 veckor. Ja, så... vi får väl se hur den här matchen slutar. Oddsen att gå vidare, 2.05 på Milan, 1.75 Inter. Så ser det ut, så att Inter är knappa favoriter. Spännande, det ska bli kul att följa. Mm. Ja, jag tror att, som sagt, vi var inne på den här matchen igår en del i fotbollsmorgon. Och jag ser fram emot den här matchen väldigt mycket. Mm. Bara för... rent historiskt perspektiv att Fabbe sa det, att man har sett City Real förut, och man såg ju för ett år sedan, även om det var en otrolig match, som det känns som att man kanske kommer se dem flera år framöver. Milan-Inter, när man ser det i en semifinal i Champions League, det är mer oklart. Verkligen, och det är någonstans ändå kul med de här semifinalerna, att så här, de är ganska, alltså, jämna på förhand, och det känns ju liksom som att det är ganska öppet någonstans, så då hoppas man väl att man kommer få se det här. Alltså matcher som lever in i det sista. Och ja, vi får väl kanske hoppas på ett starkt publiktryck ikväll. För det har varit kul att också se. Precis. Så det ser vi fram emot. Ja, precis. Mm. Såg du det när Fabbe var på mig om Rafael Leao, eller? Nej, jag missade det. Men jag scrollade förbi det på Twitter. Men så bara, jag ska gå in och kika. Och så glömmer man bort sen. Men berätta om det. Jag tyckte att det var en lågmäld reaktion kring att Rafael Leao är borta från semifinalen. För att det är... deras bästa spelare, en av världens bästa spelare. Ja. Och det håller jag ju med om. Men Fabius reaktion var precis lika sval. Och sen var han på mig efteråt i redaktionen. Så jag såg några som skrev om den här hårtorken. Men jag kan säga att den... jag lyssnade inte jättenoga på när han skällde ut mig. Så att jag... Det flög rakt över huvudet. Och jag ställde bara en fråga om vad vi skulle göra härnäst under dagen. Det var det folk såg där. Bara för att förtydliga vad som hände. Ja. För det såg ju verkligen ut som att han satt och skällde ut mig efter noter. Och jag satt där som en... ja, bara tog emot allting. Men det kan ju nästan vara... förtydligande. Antingen, alltså i en sån situation så kan det ju antingen vara ett så här power move att bara så... inte bryr sig, utan bara såhär, visst själv vad du vill, jag går bara vidare med dagen. Ja. Eller så är man så, vågat säga emot. Alltså det är liksom. Ja. Men det kanske var ett mer power move från din sida då, att bara så, jag lyssnar inte ens när du går igång. Nej, liksom. Det är klart, det är lite såhär precis, men jag lyssnar ju alltid på Fabbe för att han är väldigt underhållande. Verkligen. Och han har ofta bra poänger, men just kring det där, han, då stängde jag av det igen. Han började prata om det. Han är rolig och han är väldigt uppskattad där på Dobbo. Och bevisligen har många tittare och lyssnare också. Och det är kul också med Fabbe, för att hans tippningar har ju slagit sådär det senaste. Han har varit sval där. Ja, det kan man säga. Så i måndags när jag lyssnade på fotbollsmorgon inför Blåvitt BP, och han säger, jag tror det blir torsk 2-0 till BP, så kände jag, yes, du har den där matchen. Men tyvärr så gick det inte. Nej, det var ingen seger för Blåvitt i alla fall, men det var ju inte förlust heller. Exakt. Vi ska ju prata med Gustav Norlin, men jag vet inte, han kanske inte är... ja, han är på G i alla fall. Men ja, nej, han har tippat lite snett senaste tiden. Det var någon annan gång. Jag trodde väl att Hammarby skulle köra över Norrköping borta. Och mycket så. Så att, nej. Men det kan man ju känna igen sig när man har en svag period. Ibland är man ju inne och bara sätter allting rätt. Och sen ibland så är man ju... hopplös. Ja, precis. Vi kan väl gå igenom en kort nyhet, bara uppdatering innan vi får med oss Gustav. Alltså, det har ju varit en hel del turer kring Lionel Messi.
Dels den här avstängningen från PSG. Nu ska han vara tillbaka i träning då, eftersom han drog till Saudiarabien när han inte skulle. När han skulle vara kvar med laget. För att han hade honom missförstått det då. Mm. Och sen hade han bokat den här resan. Missförstått. Det är, ja, ja. Lite oklart. Men sen så... Så har det ju också varit vissa som har skrivit att det är klart att han ska lämna PSG efter säsongen och representera en klubb i Saudiarabien. Men det känns Fabricio, jättetrist om det är sant. Det är extremt tråkigt om det är sant. Av många skäl såklart. Ja. Men Fabrizio Romano har då gått ut och inte dementerat att det finns intresse därifrån, utan det finns det uppenbarligen. Men att Jorge Messi, det vill säga Messis pappa, har sagt att ingenting är klart. Vi kommer att ta beslut om Messis framtid efter säsongen. Och han vill enligt vissa källor fortfarande till Barcelona, hem till Barcelona. Men Barcelona ska då ha problem med financial fair play som de vanligt generellt har nu för tiden. Och kanske har svårt att skapa en plats för Messi i truppen. Så det fortsätter svänga lite där kring Messis framtid. Att han blir kvar i PSG känns ju osannolikt. Ja, det får man ju ändå säga. Han har kanske inte vantrivts helt, men han har uppenbarligen inte trivts 100% i alla fall. Nej. Och det känns som, alltså, från PSGs perspektiv, att det skulle kanske till och med vara bra för dem att bli av med de här superstjärnorna som med Messi, Neymar och sådär. För det känns som att de nästan stör mer än vad de hjälper för tillfället. Ja, precis. Men ja, där ser vi Gustav på skärmen. Det gör vi. Men vi har honom inte dock. Nej, just det, du har ju det. Hörde du det? Inte jag. Lite sådana ändå. Kommit in i Göteborgsstämningen så mycket att han kör en sån lamott. Sitter och pratar i bilen. Ja, ni hör mig. Jajamensan. Nu så. Tjena Gustav. Ja, så är det. Jag har på luren med Mutsa. Ja, det är bra. Hur är läget? Många är på gång. Jo, det är bra. Hur är du själv? Jo, men det är bra. Fan, solen skiner hemma i Göteborg, ser jag. Vad härligt. Ja, verkligen. Det är magiskt här just nu. Så. Var i Göteborg är du någonstans? Nu är jag i Strömmensberg, kallas det. I östra Göteborg. Hemma hos mig. Jag satt mig i bilen precis. Härligt. Ska du upp till Kamratgården, eller? Ja, det är planen. Känner ni varandra eller är det bara blåvitt bonding här? Ja, det är bara blåvitt bonding. Ja, det är bara blåvitt. Ja, okay. Men när man ser en annan... Ja, blåvit kamrat på skärmen så får man ju passa på. Det kändes så himla härligt att avsluta. Ja. Men ska vi kliva in på det direkt då och prata lite fotboll, Gustav? Det började ju väldigt tungt, Allsvenskan, och nu har det ju vänt lite grann i alla fall. Ni hade en otrolig match mot Degerfors, 6-0. Och sen så kom matchen mot Brommapojkarna 0-0. Börja med matchen mot Degerfors måste jag bara fråga. Hur pratade du med Elsa tidigare om hur... Vilken känsla det var på läktaren och vilken lättnad det var. Hur upplevde du det som spelare, Gustav? Nej, det var ju en match där vi fick effekt på det mesta. Vi såg ut som vi vill göra. Där vi kan bedriva vårt eget spel. Både liksom med att hålla i bollen, men även vara ganska direkta. Och vi hade... Som sagt, vi fick utdelning på det mesta där och det mesta gick med oss. Så det var såklart, det var en jätteskön match att spela och ett skönt resultat. Känns det som att det har kommit in lite lugn i truppen och kring laget och så efter den segern? Det blir ändå en islossning, kan jag tänka mig. Ja, det är klart. När man gått flera matcher mållösa eller att man inte fått med poängen i flera matcher, så är det klart att det är jätteskönt att få en riktig liksom körare där och göra flera mål och känna liksom att vi kan och vi är där. Det har vi ändå känt hela säsongen, sen som sagt har vi inte fått utdelning på det och vi är inte bra nog. Så det var skönt med en sån match såklart. Ja, jag är benägen att hålla med. Jag tycker även matchen, alltså, första halvlek mot Djurgården borta var inte fenomenal på något sätt. Men sen så andra halvlek, så det skapas chanser, ni kommer ändå till lägen och det finns embryon till bra spelmässiga saker. Så det har väl funnits där hela tiden. Var det som skedde, att det var bara proppen ur lite grann mot Degerfors? Eller var det faktiskt så att ni konkret ändrade någonting i sättet som ni vill spela på? Nej, det var nog lite mer proppen ur mot Degerfors. Jag håller med dig där i matchen mot Djurgården. Så. Ganska dålig första halvlek och sen i andra så tycker jag vi gör det helt okej. Men samtidigt skapar vi inte riktigt
de heta målchanserna, men vi har inte slutat tro på det liksom. Vi har byggt upp någonting nu under de här veckorna som vi har haft Alex och William, och vi har kört fullt ut på det här, och det känns som att man nästan har väntat på att det ska lossna, och så gjorde det till slut mot Degerfors. Så som sagt, vi fortsätter tro på de här grejerna, så tror vi att det kommer leda till bra saker. Mm. Men i måndag så var jag på Grimsta och såg er på spela 0-0 mot BP, och jag såg också det blev väldigt frustrerad efter den här misstänkta straffsituationen. Berätta om det. Nej, först och främst kommer man inte reagera som en 8-åring som inte får godis kanske när man inte får långt med sig. Men nej, men det är liksom, det har varit flera sådana situationer, känner jag i alla fall. Sen, det är klart som fan man blir partisk när man spelar i laget i fråga, som inte får med sig grejer. Så det har väl byggts upp en liten frustration. Där kände jag liksom att jag var först på bollen. Och får jag inte den här gången, när fan ska jag få det då? Så det var lite den känslan som kokade över, kan man säga. Såklart. Och ja, jag tyckte bara det är härligt att visa känslor. Det visar att man bryr sig någonstans också. Men, men i övrigt, nu väntar ju AIK borta. Och hur känns det inför den matchen? För det är klart att det är historiskt en ganska tuff match. Ja, såklart. Det är två storklubbar i Sverige som inte fått någon optimal start på säsongen. Så det ska bli en jävligt kul match att spela. Jag förväntar mig fortfarande att det kommer komma väldigt mycket folk. För det är väldigt många som bryr sig om båda föreningarna. Och båda vill ju vända på sin säsong och göra något positivt av det här. Så nej, det ska bara bli jäkligt kul att komma upp till fem som heter AIK, känner jag. Och du nämner just det, att det är ett lag som, eller det är två lag som många bryr sig väldigt mycket om, och jag tänker, vi var nästan 900 på plats på Grimsta i måndag, så jag menar, det är ju tufft för många att åka upp en måndag och sådär, och det är ju många som åker på Blåvitts matcher både hemma och borta och nu och sådär. Hur känns det i laget? Är det någonting man märker av och kan liksom dra energi av, eller hur känns det? Ja, det är klart. Vi vill ju göra det också. Det är ju liksom, det är ju lite i Blåvitts identitet liksom, att det finns alltid med ett stort bortafölje och hemma på gamla, såklart. Och man vill ju kunna spela lite på den energin som publiken framgiver. Det här med att liksom vinna dueller, bra aktioner och hela den biten, och få liksom positiv feedback på det, både från publik och lagkamrat. Så det är något vi vill nyttja, och liksom man märker ju, oavsett hur det går liksom i vått och torrt, går bra eller dåligt, så finns de alltid där för oss, och då vill man ju ge tillbaka ännu mer. Och det är klart, det har man ju känt med fyra inledande matcherna också, eller ja, de fyra när det gick lite sämre. Men även nu när vi väntar den här negativa trenden till en lite mer positiv trend i alla fall, så man vill ju ge ännu mer tillbaka. Tre matcher obesegrade ändå. Ja, så är det ju. Om man ska se på det positivt, så är det klart att vi vill ha med oss ännu mer. Mm. Men berätta, för vi fick ju nyheten häromdagen att Hussein Kanel kommer missa, ja, men riskar att missa hela vårsäsongen på grund av skada. Hur mycket saknar ni honom ute på plan och hans offensiva kreativitet? Nej, det är klart vi saknar lille Husse på planen. Lille Husse, nu låter jag nästan. Man fick väldigt varma känslor på honom när du sa så. Ja, precis. Nej, men det är jättefin kille och fantastisk fotbollsspelare som kan bryta mönstret lite. Det är väl någonting som vi kanske inte har på samma sätt nu, den spelartypen. Så det är klart att vi saknar honom, och det är bara hoppas att han kommer tillbaka så snabbt som möjligt, så vi kan få se honom på planen igen. Och så frågar du, eller? Och hur kör du? Kör du, Elsa? Jag drar mig tillbaka. Jag har konkurrerat ut Axel här fullständigt. Jag hoppar in som programledare här idag. Nej, men förlåt Gustav. Men jag tänkte bara på, för att det är klart att det märks att vi saknar Hussein Kanel ute på plan. Och jag tänker kanske också på dig, för att du är en spelare som kämpar väldigt mycket på plan. Och det är väldigt härligt att se också den energin och att du brinner mycket för det du gör och sådär. Men jag funderar på, förra året så stod du ju för 10 mål och 5 assist. Och jag tror att du står ungefär på en assist nu. Känner du också att kanske
Hussein bidrog mycket till kreativiteten och det har varit enklare för dig också att ha honom som lekkamrat där ute på plan, eller hur känns det som att det påverkar dig där ute? Jo, det är klart att Hussein, det är ju liksom, det är en avgörande spelare. Det är mycket sista tredjedelen, så det är klart att han saknas. Men samtidigt tycker jag att vi har extremt många, många duktiga spelare som spelar i hans frånvaro. Och vi känner även att vi, som jag sa innan, att vi kommer till många bra liksom, situationer. Sen är det ofta det där sista lilla, att man kanske är en sekund för tidig eller en sekund för sent, det här med timing eller att sista passningen inte sitter och hela den biten. Och jag känner ändå att vi är ofta där när det väl vankas eller när det luktar målchans. Men så har vi inte riktigt fått utdelning hela vägen. Och som sagt, så länge man känner att vi är där och vi är på gång liksom, då är det ändå jävligt positivt och då väntar man ju bara på att det ska lossna även poängmässigt både för laget och för mig individuellt. Såklart. Har du fått någon uppfattning av vår nya tekniska direktör Ola Larsson som har kommit in? Ja, jättebra gubbe vad det verkar. Han har ju bra erfarenhet både från BP och Bayern där och kommer in. Och det är en lite ny röst för oss, dels med stockholmskan här här i Göteborg. Men även lite nya idéer, så det verkar vara en bra tillgång till oss, eller för oss. Mm. Men Gustav, innan vi avslutar, vi skapar en spellista här i Fotbollsmorgon där alla våra gäster får bidra med en låt. Så, precis, du får en musikfråga här på uppstuds. Vad var den bästa bangen från tonåren i Lidköping? Vad har du lyssnat på i den dag? Ja, det känns som det är bra fallhöjd på en sån här fråga. Välja fel. Alltså just nu så är jag inne i ett riktigt så här klassiskt lite rockmode, eller vad fan man ska kalla det. Oj, vad härligt. Jag är väl en allätare överlag, så vi kör väl Message in a Bottle med The Police. Mm. Message in a Bottle med The Police. Härligt. Ja. Har du hört den? Nej, men jag kommer absolut sätta på den efter jag går härifrån. Jag känner igen låttiteln. Så kan det vara en sån här låt som man har hört? Ja, ni kommer nog känna. När jag kickar igång det så är det något som Päronen har dunkat i tidigare ålder. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Men du får stort lycka till nu på måndag, Gustav, och klappa om lagkamraterna och känn verkligen att vi från läktaren stöttar er, för att vi kämpar verkligen för er där uppe och vi ser att ni gör det på planen också. Så känn verkligen att ni har allt stöd och gå in och kriga allt ni har på måndag. Ja, skönt att höra. Det ska vi göra. Tack så mycket. Grymt, Gustav. Tack för att du var med. Tack. Det är så bra. Hej. Hej då. Ciao. Ja, han är väldigt trevlig, Gustav Norlin, och han har ställt upp förut i Fotbollsmorgon, så att vi uppskattar att han ofta tar sig tid för att prata med oss, även när det har gått lite tyngre för Blåvitt. Så han är väl en sån spelare som man som supporter uppskattar, just för att han känns som en evighetsmaskin. Verkligen. Som verkligen alltid gör jobbet oavsett lite grann hur det går. Ja. Och man älskar ju också, om folk har sett det här klippet när han inte får den här straffen mot BP, den här totala psykbrytet han får, den här ilskan. Alltså man älskar ändå att se den typen av känslor, för det visar ju någonstans ändå på hur mycket man bryr sig och hur mycket man brinner för laget och hur mycket man vill att det ska gå bra. Så att, nej men toppen kille, verkligen. Ja, verkligen. Det har varit från en blåvit till en annan intervju. bara gå igenom allting i laget. Men ja, det var ju trivsamt att lyssna på. Och det kändes som att han då... Jag vikarierade lite på dig då. Ja, det var, lutar mig tillbaka. Ja. Så här är det. Jag har varit dålig på att trycka på att folk ska prenumerera på vår YouTube-kanal. Så nu är det dags att göra det. Gå in och tryck på prenumerera helt enkelt. Det är inte svårare än så. Så att ni vet när vi går live och man får väl... Ja. Det är bra på många sätt. Generellt, bara se till att prenumerera. Då blir vi väldigt glada. Vi uppskattar det. Verkligen. Det hade gjort oss väldigt glada. Ja, i övrigt då. Tack för den här morgonen, Elsa. Tack själv. Vi får se om det är lika bra stämning nästa gång vi ses. Ja, just det. Då är våra klubbar möts igen. Exakt. På måndag. Kommer du vara på plats? Jajamän, det är tanken.
Man går in med lite ångest inför den matchen. Men ja, det är man verkligen. Och alltså, grejen är det är många som tycker om de här stormatcherna och gillar det. Jag gör det inte. Jag gillar de här, alltså när man möter typ så Degerfors hemma. Där man får liksom förhoppningsvis bra resultat med sig. Men det är klart, man har ju också haft många av de bästa kvällarna när man möter ett annat storlag och vinner. Så att det kan ju verkligen gå åt båda håll. Men för mig som också jobbar uppe i Stockholm så är det otroligt jobbigt. Om man inte går därifrån med sig. Ja, det förstår jag. Men imorgon då har vi Jesper Hoffman tillbaka i studion igen. Niklas Niemi ska göra honom sällskap och sen får vi se vem som blir den tredje personen. Eventuellt Fabbe. Mm. Han är svårfångad Fabbe. Han har ju, som jag sagt många gånger, en fri roll här på Dobb. Så han gör ju lite som han känner för. Och om han är med, om han vill vara med, då är han med. Och det går lite jobbigt nu som tränare så han kanske behöver... Precis, det kan vara därför han vill dra sig undan lite. Men jag tänker att alla tittare och lyssnare kanske kan kärleksbomba honom lite så att det han ser till att vara med imorgon så vi får ta del av hans kunskap ännu en gång. Och som sagt, nästa onsdag, vi får väl se, för David Fjell är ju tillbaka nästa vecka. Så att förmodligen sitter han här då. Kul, det ser vi fram emot. Det gör vi verkligen. Ja, tack så här. Stort tack till alla som har tittat. Ta hand om er där ute så ses vi imorgon igen 07.00. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.